Vinnande konsert? Nej, nej. Sen får vi se om du har skickat upp ett par stycken nya nu. Jaha, nej det vet jag inte. Nej, det tror jag knappast. Den sista var med nej. kamelen, när har hon tackat in. Ja, ja. ja som sagt, folkbildningen går ju inte långsammare i alla fall. Inte <laughs> Det blir inte mindre tydligt och ja, jag vet inte. Vadå, har det hänt något? Eller vad... ja, lite Nej, där. jag ska <laughs> inte vara sånt. <laughs> ska jag faktiskt inte ja. ja, internet minns som sagt och kamelis har ju varit igång tidigare på många olika sätt. Det är så jävla många dumma olika sätt så fan vet vad det där är alltså. Uh -huh. mm. det jag såg dessutom nu, jag la som en kommentar där. Hon hade suttit och pratat i natt någonstans där och folk undrar ju om hon är på fyllan alltså. Mm. Ja, det är svårt att säga alltså. <laughs> det är det faktiskt. Det är det. Man vill ju inte gärna tro att någon kan vara så. Nej. Urblås som hon framstår alltså. Det... Ja, nej, det där är konstigt alltså. Hon är som klippt och skuren. För att vila i politisk frid hädanefter. Hon är som jord för det som utspelas nu då. Ja, faktiskt. Nästan handplockad. Ja, Reta kultiverad för ändamålet. Så, ja. mm. odlad helt enkelt. Ja, Sverige är däremot är lite Ja, det... oh, alltså shit-nivån här för att få folk att reagera. Den är som den är alltså. Man vet hur det är när man kommer. In. Sverige alltså. Oh shit! <här> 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 Då vet man. Ja. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Men visst. Jag alltså, ser <här> inte mot Nej, det är den 18 september 2024. Det är piglördag. Det är alltså onsdag och dags för ett Onsdagsmys. Så är, det. Så är det. Ja. ja. Ja, det är väl bara att ta tag i Tjörnsdjuren i hornen. Ja, det är väl det. Ja, ny nivå. Eller nu nivån både sorglig och allvarlig. Alltså. Ryska ägarna. Och ägarna förstå, tog ut 800 miljoner från Kubal. Ja. Vilka svin! Ja. Äger de det där för att tjäna pengar? Ja, inte vet jag alltså. I skuggan brinnande krig i Ukraina har de ryska ägarna plockat ut nära 800 miljoner från Kubali, Sundsvall. Uppgiften väcker kraftiga reaktioner och krav på ingripande från regeringen. Det är blodspengar som går direkt till Moskva och den ryska krigs så, landet, men så landet men inte en obetydlig krigsindustri. Mm, säger Martin Ådahl, Centerpartiet. Ja, det verkar som att de här försöker ta bort sig själva allt vad det går, de här politikerna. Mm. Krigets Ukraina ligger långt bort de smältverket i Sundsvall, men samtidigt inte. Nu, nu har nära 800 miljoner tjänats in i Sundsvall och, och de hamnar i ryska händer. Fy fan alltså! Ja... Sundsvallsborna som har berikat Putin. Beslutet som togs vid en extra bolagsstämma tidigare i år har varit helt okänt för det lokala facket. Jaså? Jaha. De vet inget när SD Skulle de det eller? Också en bra fråga. Ja. Är det något de ska veta? Ja, sen ryssarna tog över har vi mycket begränsad insyn i vad som sker, säger Stefan Hultman, f Metall. Bryter ryssarna mot några lagar? Anpassar sig svenska bolag utomlands till utländska bestämmelser? i alla. Var det inte en massa här gruvtrams i Sydamerika med något bolag? Va? Alltså hyckleriet är monumentalt i en sån här artikel. Det är Ja. Eller? Sundsvalls kan nu berätta om stora utbetalningar och att dessa skedde samtidigt som det i våras pågick en het debatt om Kuba. Flera politiker krävde öppet att svenska staten skulle ta över smältverket i Sundsvall. Så modigt, de gjorde det öppet. Mm. Och EU drev ett antal länder frågan om skärpta sanktioner mot Ryssland och handeln med ryskt aluminium. Den skulle stoppas. Vi följer de juridiska normerna och våra revisorer har sagt ja alltså. Och, och ja, konstigt ja. ja. Säger Mats Andersson som är vd på Kubal alltså. Och, och i Sundsvall togs det beslut i en helt annan riktning. Nu, den 29 april beslutade styrelsen under ledning av styrelseordförande Sergej Cherbina att dela ut vinster som samlats upp i bolaget under flera år tidigare uppgetts, men kanske givits snarare skulle det stå, eh, att vinsterna ackumulerats i följd av sanktionerna. Eh, det, de, de stavar nog fel för man inte ska kunna ta dem på allvar tror jag. Det är Nej lego nu. <här> ja, eller hur. Men nu valde styrelsen att göra en stor utbetalning. Enligt Kubals vd Mats Andersson har alltså pengarna redan betalats ut till Smältverkets holdingbolag på Cypern. Är det inte ett brott mot sanktionsbestämmelserna? Inte som vi ser det. Vi följer de juridiska normerna. Av våra revisorer har sagt ja, säger de. Enligt Kubals ännu inte offentlig årsrapport har 791 miljoner kronor förts över till eh, Libertatem. Materials Limited på Cypern. Ett bolag som kontrolleras av den ryska aluminiumjätten Rusal. och Företagsgruppen EN plus, N plus. Jag har funderat lite på det där. En lite konstigt namn kan man kanske tänka sig. Mm? Mm. Det här är pengar som kommer att bidra till den ryska krigskassan. Drar man till i mellanrubriken här. Och efter utbetalning till Cypern finns Kubals fjolårsvinst på 151 miljoner kvar i bolaget. Medan resten alltså 791 betalats ut. Den ryska oligarken Oleg Deripaska, han med pennan i minns, skriver inte Sundsvalls Tidning. Som finns på EUs sanktionslista och har själv en andel på 355 miljoner i vinsten. Deripaska som i media beskrivs som en personlig vän till Vladimir Putin. I vilka medier då? är Det, ja. det där med pennan var väl inte så kompis va? Det såg inte så vänligt ut. Nej, jag kan ju Ja, kan å, andra sidan, å, å andra sidan så ser det jävligt spelat ut så här. Ja det kan man ju säga så här efteråt. Ja. Mm. Och, och, han äger off officiellt då 45 av Rusal men tros, vilket Sundsvalls Tidning tidigare berättat, kontrollerar 58 via släkt och vänner. Ja och Mats Andersson... Kan ha en stiftelse. Ja man vet ju inte. Mats Andersson ser inga större konsekvenser av här, Det kan jag inte se säger han. Rusal har investerat 150 miljoner euro i verksamheter under senare år och den investeringen som rör omsmältning av aluminiumskrot som ska vara klart 2027 har precis tagit fart. Jörgen Berglund, moderat riksdagsledamot från Sundsvall, är kritisk alltså. Det här är pengar som kommer att bidra till den ryska krigskassan. Ja, utbetalningarna väcker däremot starka reaktioner från politiskt håll. Ja, det är ju, han är nytillträdd ordförande i riksdagens försvarsberedning för säkerhets skull. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om de här. Det står honom lysande framför. Ja, eller hur. Alltså. Det här är helt åt skogen. Det här är helt åt skogen, säger han och syftar på hemmabolaget SCA med alla de förehavanden som är på väg upp i dagen och som för aldrig redan har kommit upp i dagen. Då står det ja. <laughs> <laughs> Det tror jag inte på. Okej, det kanske inte riktigt står så. Då. Men det står faktiskt Men... det helt åt skogen. Ja. Håller på och frisläser det här liksom. Det läser inte så. Det ska ju föreställa ja. seriöst. Det är ju seriöst. Det har du ju. Du är fan mer seriös än vad de är i alla fall. Ja det är, det är helt säkert. Då. Det är helt säkert. Ja men jag tycker att det är... Det, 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 det här är så sorgligt alltså. Det är sorgligt. Man får ju roa sig så gott man kan, man kan och alla goda komedier har en tragisk grund. Ja, är Och det som skett belyser hur svårt det är att täppa till alla hål med, med hjälp av sanktioner. Ja. Men det är ju riktig stjärna, alltså, Kubal är en viktig industri för Sverige. Och det här aktualiserar att ägandet, ska, ä, att ägandet ses över och att staten ytterst går in som ägare säger han. Ja, och, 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 som sagt, och, där, och då kommer det ju bli så att då köper ju, ja vad ska man säga, Ryssland äh, jättebra, pengar. jättebra pengar med dåliga pengar. <tryck> ja, ja. Ja. Något de har ägnat sig åt de här sedan stora. Ja, ja, konstigt. ja, konstigt. Ja, Ja, konstigt ja. Faktiskt. Ja, enligt Nordic Ukraine Forum spelar USA en aktiv roll i den ryska vapenindustrin. Berglund utesluter inte att Kubals ägare valt att lyfta ut pengarna ur bolaget till följd av vårens politiska debatt om Kubal, vilken han själv deltog i. Då. Det är graverande och bedrövligt. Ja, ja bedrövligt är det med fan alltså. En väldigt projicerande tecken. Ja, men det måste, vara det måste att ju att vara ty det måste tydligt det här alltså. Ja, Även det. riksdagsledamoten Martin Ådahl, Centerpartiet, är starkt kritisk. Han menar att pengarna från Kubal nu kommer att förvandlas till blodspengar i den ryska krigsekonomin. Det är graverande och bedrövligt. Här ser vi hur nästan 800 miljoner går till en oligark i Putins krets, Närmaste krets då. Och Ja, det är sällan det sker så öppet och så tydligt som i det här fallet och, och det måste få ett slut, säger han. Martin Ådahl, Centerpartiet, kräver att regeringen griper in. Han kräver att regeringen agerar och fryser tillgångar i Sverige. Det har skett i Tyskland och Litauen och nu är det dags att regeringen agerar här också. Ja. Så inte om något om tror då? Jo, han sa någonting om att han förväntar sig ett positivt samarbete och jag, jag ska väl vara så pass ärlig så jag, jag eh, på något vis eh, känner att det, det är just det han får här. Mm. Mm. Faktiskt. Ja. Som För det är det ju faktiskt. trots allt så, om man ska ta Kina som exempel så har ju faktiskt, eh, ja, Kina har ju mindre investerat i Sverige än vad Eriksson har investerat i Kina. Ja, det särskilt så. Mm. Ja. ja. det där är ju lite udda kan man ju tycka. Men om det vi tänker... man fan ändå säga. Ja, men om vi, tänker, det... om vi tänker vidare, det verkar inte gå så bra för det här gröna stålet. <laughs> det, var l... det var ju dagens ju. Ja, Det verkar precis som att ja, man har klott skattebetalarna i vanlig ordning. Vi kommer det är det lida. Ja, det gör vi. Och, och... Mm. Men vi kommer inte ha all Mix då också förstås. det är Mixet. Mm. Mm. Ja. Permascand, Sundsvall, Ljunga verk Historiska vingslag. Oh ja! ja. Medvedevan säger att han ska ja, katalogisera sina fiender i form av, eller Rysslands fiender i form av ett... Oh, ett ja, ett öppet register oh, ja, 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 en databas med, med grunder till varför de här är fiender, olika individer. Mm. Ja, jag vet inte. Och då stänger man ner det RT också för säkerhets skull i USA. Ska det bli tydligt så ska det. Ja, ska det vara tydligt så ska det. Ja, de kan ju inte stänga ner det i Europa för det är ju redan gjort. Mm, typ. Så, mm. Och det, är också, det här är ju också så jävla löjligt i den här dagens teknologi. Jag menar, spädbarn kan för fan gå förbi det där. Ja. Så det, det är ju, ja. Mm. Ja. ja. Och sen ju, man får ju tänka lite som så, om nu regeringen censurerar andra regeringar eller andra... Varför säger man inte åt småbarn, du får inte göra så här? Mm. Äh. Och i, så, så gör ju många, alltså, och det blir bara en konsekvens. liksom. De gör ju det då. Mm. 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 Rätt ord. Ja. Rätt då. Man måste förklara varför i så fall och sen får de möjligtvis fatta ett beslut. Ja. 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 Ja, det är så dumt så det är inte klokt alltså. Ja igen, så när en ledning skyddar befolkningen genom att tysta andra då man kan ju säga att då litar de inte på folket. Men, men, men man kan väl säga så här också, det, i det här folkbildningsprojektet måste man ändå ha varit rätt säker rätt tidigt på att genomslaget i kommunikationen till målgruppen måste så att säga, följa en viss utvecklingstakt och riktning. Mm. Det måste man ju ha, liksom, ha haft en strategisk planläggning för tycker jag. Det, det tycker jag med och jag mm. undrar ju om inte den där lås innan och sjösatte internet till och med. Det kan ju vara så. Det, det skulle kunna vara så vet du. Exakt vet du. Mm. Men det vet inte vi. Nej det gör vi inte. Nej. Men vi vet lite mer idag och det är ingenting som motsäger det resonemanget om vi säger så. <laughs> det har det hänt mycket de sista tio åren som motsäger min tid på världen faktiskt. <laughs> det har det faktiskt. <år> ja, ja <t Right> <tschuld> den ja, krypterade telefontjänsten spöket, spöket Laban Ghost i alla fall. Det var Göteborg kallades som för, Spöket ja Som brukats av kriminella för att planera narkotikaaffärer och mord. Har knäckts i en global polisinsats. Alltså, vi kan väl... Ja, verkar aldrig Alltså, Nej, precis. Det är lite grann som han den här... Vad heter han? Den här trinda pojken med Escobar. Gustavsson? Ja, ja, Gust uh, Olof K. Olof K, är ja. Olof K. Gustavsson, ja. Den trinda lilla gossen sålde ju avlyssningssäkra telefoner från Ericsson också. Sådär. Och dessutom hade han ju Marcus, Jakob, eller Jacob Wallenbergs telefonnummer. Jättekonstigt. Ja. Ja. ja, det var det. Ja, här är i alla fall då kriminella från bland annat Sverige, Italien, Australien som har gripits. Jaha. Ja, det är ju landar, allting skulle man kunna säga. Det är lite, ja. Ja. Mm. ja Italien är inte med i Five-Eyes men ja. de har ju varit med länge ändå. Om man säger de har ju så. Leonardo, Leonardo i alla fall. Ja de har Leonardo istället. Ja. Och då är, inne, då, då är man inne på Dominion, ja, påven precis ja. Och den där måste ju komma upp alltså. Jag är ju, det väntar jag på ja. alltså. Han den här uh... Bernardino Nogara då, som sålde eh, försäkringar till folk som kallade sig för judar. Mm. Mm. Men nu är vi ju lite längre tillbaks i till historien. Ja. Det, kommer, det kommer det måste komma det också. Ja det verkar vara det. Ryssarna kanske upptäckte det under andra världskriget, det vet ju inte vi. Nej det gör vi inte. Och upptäckte de inte då så har de upptäckt det nu. Det vet vi. Inte. Mm, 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 mm. <laughs> ja. I centrum för det här spektaklet och insatsen står en 32-årig man från Australien som beskrivs som datanörd. Han misstänks ha byggt upp tjänsten kring Ghost-telefonerna ghost som används av hundratals kriminella världens över, uppger federalpolis i Australien. Telefonerna har marknadsförts i den undervärlden som omöjliga att hacka och, och man undrar ju liksom, men ska inte de här signalerna gå i ledningar liksom? Det, måste det, det räcker med att lokalisera, sen behöver vi inte hacka telefonerna. Mm. Det väl, räcker det att ha kontroll på signalvägen i transmissionen? Ja, mm. det tror jag nog. Det tror jag också. ja. Men polisen har lyckats ta sig in och har i hemlighet under två års tid kunnat följa kriminella när de diskuterat drogaffärer, penningtvätt, mord och annan allvarlig våldsbrottslighet. Under tisdag och onsdag slog man till då till sist och, och grep kriminella från Sverige, Italien, Irland, eh, på tal om, ja, internet och Kanada och Australien och däribland 32 som pekas ut som hjärna bakom Ghost. Och då kan man ju säga så här, eh, om vi, vi gör lite paus där. Mm. Och så tänker vi så här, Italien det är en ganska central grej i djupa staten och djupa statens historia, eller hur? Mm. Den uppfattningen har jag. Irland där det har varit inbördeskrig så länge någon kan minnas. Det har gått så långt som man eh, för på tal med, med Conor McGregor som president nu uh -huh. mm. ja, ja. Det Ja, konstigt alltså. Ja. Kanada och Australien får gå för att vara kronjuveler eller på kronkolonier. Oh, ja visst. Och så har vi ju då telefonbolagslandet då. Ja. Ja. Jag vet inte jag. Den minsta gemensamma nämnaren. Ja, den givna förutsättningen. Stäng av hela telefonnätet så ska vi se hur mycket ja, det blir. Ungefär, ungefär mm. så. Mm. Ja. Som sagt nio länder var inblandade där bland Sverige alltså. Ja. Och, och, som gått under namnet Operation Kraken. Det skulle inte hon? Det kom den ja. ja, och vad hette ja. hon nu då? Hon advokatan där... Eh, vad heter hon? Sidney. Sidney Powell, ja. Oh, well, precis. So. Ja. Mm. Och, jag det är bara tänker Sydney, vet du, i ja, Ices. Ja, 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 precis. <laughs> Idag har vi visat att det inte spelar någon roll hur bra de kriminella nätverken tror att de gömmer sig. De kan inte fly från våra gemensamma insatser, ser Europolchefen. Eh, Katrine de Boll i ett eh, uttalande. Varför inte inte Interpol inkopplat? Därför att den lista, inte inte jag kunde lämpliga för det. <laughs> Så skulle man kunna säga. Ja, mm. Men det är ju som att säga, vad sa hon, de kan inte gömma sig längre. Ja, men det är väl hög tid nu för befolkningarna här på den här planeten att fatta att ingenting elektroniskt. Mm. Och gå skapades förstår du, för nio år sedan och för, för att få tillgång till den har, har det krävts modifierade telefoner som i Australien eh, ja, sålts för motsvarande drygt 15 000 kronor. För det priset har man fått en halvårsprenumeration som även inkluderar tekniksupport, den citationstecken. Det var fransk polis som kunde spåra grundaren till av Ghost till eh, Australien. Ja, jag skulle säga så här att det här är lika mycket en psyop som allt annat och sen har man dragit med sig en massa skit på vägen ungefär som det här med Tor och krypterade appar. Ja, stingoperationer mm. är lite som ränta, de fungerar över tid. För. Ja. Faktiskt. Ja, det var fransk polis i alla fall som kunde spåra grunderna till avgås till Australien. 22 lyckades au australiensisk, åtminstone inte australisk polis ta sig in i appen och fick tillgång till krypterat innehåll genom att kapa en mjukvaruuppdatering som skickades ut till användarna. Ja, jag vet inte. Som sagt, de är inte de här är världen, är världens ofor. största, eff mest effektiva datorer som finns inom ramen för underrättelsetjänsterna så måste de som motverkar den djupa staten. Ja, de måste ju vara riktiga ägg alltså. Va, måste nästan vara så. Om, om, ja, ja. Ah, ja, men det här måste ju gå och greppa i alla fall. Och, och det, det får man ta efterhand och, och som sagt, när X22 eh, sätter ribban och, och snackar om Rothschilds centralbanksystem så jag vet inte, alltså. Det är då man blir tacksam över att AI finns eftersom monetärmekaniken kommer att behöva förklaras i framtiden. Mm, mm, Nej, det kan nog vara så att det är jävligt svårt med det där alltså. Det är inte gullet här, det är nog ett enklare där borta. De älskar verkligen sin dollar. Ja, de gillar väl ja. sin krona, det är inte snack om den va. Men det är fan, ja. ja, dollarn är dollarn liksom. Det är på ett ja. sätt. Och, och Ghost-telefonerna har enligt polis uteslutna använts av kriminella. I Sverige växte de i popularitet efter att, eh, popularitet efter att polisen knäckt de krypterade tjänsterna Encrochat Chat och Sky. Och sen har... Du... alla kriminella men det var bara en gång hur sket så vi tar det mm. ny. Ja, ja precis. Och, sen har du... och sedan har det framgått att en annan tjänst kallad ANOM aha, var en fälla gillrad av amerikanska FBI. Tänka så alltså att de inte kunde räkna ut. Det är märkligt alltså. <laughs> Skumt Ja. I samband med de insatserna de grep och dömdes ett stort antal grovkriminella i Sverige. Hur stor betydelse Operation Kraken kommer att ha för svensk del, är dock ännu oklart. Ja, för det är väl så att eh, Europol håller en presskonferens under dagen. Vi backar då en bit upp. Och Om man ska motverka den djupa staten och, och vill ha avlyssning på, ja, ska vi säga Gud och hela världen i, i vissa länder. Mm. Ja, skulle man kunna tänka sig då i det här läget att eh, Ja men Sverige, Italien, Irland, Kanada, Australien. Skulle man kunna avlyssna den djupa staten då? Om man inte är för grovt svensk så skulle man kunna tänka sig det, ja. Helt mm. klart. Ja. För då har man ju, även om svensk jurisdiktion skulle anse att det var något som Gud förbjudet så är jag inte riktigt säker på att de andra... Mm. Och framförallt då kanske inte om den amerikanska militären har sagt sitt i det här. Typ Space Force. Nej, de har ju en viss pondus när de säger saker. Det får man fan ge dem. Ja, men så. Mm. Eller hur? Mm. Jag tror att det kan... Vi ja, har ju ganska schyssta avtal med dem. Just militära avtal. Ja, men det har vi ju faktiskt. Vi, får ja, får ha... det. vi hörs ja. i oss. Ja, visst. Ja. Vi kan väl säga att... Eh... Svensk statsförvaltning <laughs> skulle kunna utsättas för hårda prövningar rätt vad det är bara. Uh. Jag undrar ju om de redan har gjort det men det kommer nog bli ännu värre. Ja. Det ja. kommer bli mer offentligt dessutom. Mm. Ja, det kommer bli skönt att få löpa Ja, Ian gör sig lustig på Men Det var ju avlyssningssäkra, bö, liksom. Lille skuttgrinet liksom. Ja. <laughs> ja men så kan man ju säga. Ja det kan va? Uh. Och Angela Geiser hon tycker att Sidney Powell released the Kraken, Ja. Ja. Nej, det är konstigt och inget. Ja, jag tror att det där är mycket, mycket större än så. Något lite större än vad vi fått reda på hittills ja. Det är en... Ja. Det gäller ju och... faktiskt det mesta, även Diddy och... Ja, det gäller ju Ja. Hur fungerar då krypterade militära system undrar Hanna E. Vik Hur hemligt blir det när eh, man kan lyssna av på det här viset? Ja man kan ju undra det alltså. Ja och det har ju varit, alltså, de senaste åren så är det med elektronisk krigföring. Nu har varit på tapeten några gånger. Ja jag Bota, tror det. Ja. Ja. Informationshanteringen där i det moderna kriget är, kan ju möjligen ha en roll som är värd att nämna. Inte alls möjligt. den ja. kan ju till och med vara större än 80 man i ett fall. Och sen blev det Eriksbergs buskis här alltså? Eller vad den heter, ja. den där i Skåne, Utöteaterna med... Ja. Ja, Eriksberg heter han vet du vad. Ja, men det är den där hon Eva Rybergs... och, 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 ja, jag jag förstår hon men, Nils Popp? Ah, ah, Eriksbergsvarvet finns det i Göteborg. Ja, det... Ah, det helt ah. så fort jag hör Eriksberg. Ja, ah, i, ah. ah, i rysk tv nu så har då Aftonbladet påstått då att rysk tv planerar då, eh, säger man att Sverige planerar historisk revansch alltså. Och, och, och... Sverige och Finland? Ja, dessutom. Ja, bägge två. Ja. Och, och, det, eh, svenskarna anses då i, i Ryssland fortfarande vara hämndlystna. Efter det förlorade slaget mot Ryssland vid Poltava. Och, och det kan, ja. <laughs> Var det för, Poltava första eller andra gången? Ja, Jag vet inte. Som Nej, ja, Jag vet inte faktiskt. <laughs> men, men det kan ju kanske vara så att han menar det andra. Ja. Det kan det mycket väl vara. Ja. Men igen, jag tror inte hemlyssnad har så jävla mycket med detta att göra. Faktiskt. Nej. Visst, i skilda fall det kan säkert förekomma. Alltså, ja, men så kan det, det vara? Ja, visst. Men eh, man kan väl säga att om inte Ryssland hade haft så mycket naturresurser så hade de fått vara i fri för resten av världen. Mm, mm, mm. Det är inte svårare än så. Nej. Ja, Donald Trump tar ju upp det också, dessutom. Mm. Mm. Ja. Ja. Jaha och stackars Tove är utsparkad eh, ur hönshuset här och tvungen att hålla hov. Och, och, ja. och då tänker du uppvakta naturligtvis. Ja naturligtvis. <laughs> ja ja håller man hov. Det låter, man räknar, ja, nej, men hon, hon skriver ju snyggt sådär. Så, men det, ja. mm. det låter som material för en munter sketch i en nyårsrevi. Riksrevisionen har nu funnit att en stor statlig satsning har haft stora brister i planering, genomförande och uppföljning, vilket riskerar att göra satsningarna ineffektiva. Men det är på riktigt alltså och satsningen i fråga heter Industriklivet. Det lanserades 2018 av dåvarande statsminister Stevie Levy liksom. Ja, och, och We're Not Drunk Yet, Mr. State Secretary Kennedy, och har sedan dess kostat Skattebetalarna 3,8 miljarder kronor som delats ut i olika forskningsprojekt och kommersiella anläggningar som, vi, som vill minska utsläppen av växthusgaser. Ja, man kan säga att det låter som en rejäl blåsning. Alltså. Låter inte så mycket annat. Nej. Bakgrunden är de nationella klimatmål som riksdagen ställer sig bakom som säger att Sverige ska vara helt klimatneutralt till 2045. En målsättning som fatt i avsaknad av konkret färdplan utan istället baserar sig på hopp, vilja och beslutsamhet. Det är inga dåliga dygder men, men som politiska verktyg räcker de inte så långt. Vad Riksrevisionen nu visar i sin granskning är i korthet att Energimyndigheten som beviljar stöd från Industriklivet är otydlig när det gäller såväl bedömningskriterier som beslut och utvärdering. Det finns ingen transparens kring vad som avgör vilka som får stöd eller vad stöden resulterar i. Men vad konstigt! Helt oväntat. Ja, vad skulle det är du säga? En liten Jo, det här Neutral... Vad heter det? Klimatneutralt? Ja. Mm. Det som är neutralt är påverkar inte, eller hur? Ja. Ska du inte påverka klimatet som nation och som land, då får du fan upphöra existera. Ja. Det är så jävla hjärndött så jag vet mm. inte. Ja, det är lite, det är lite som räntekostnadstillväxten faktiskt. Mm. Mm. Ja, ja, men Ma kör på. Många äger är således lagda i samma korg. Regeringen åläggs att överväga om den nuvarande utformningen av Industriklivet alls är effektiv eller överhuvudtaget effektiv. Kanske då. Ens är effektiv. Ja. Eh, samtidigt hur myndighetsansvaret bäst utformas. Det ligger i linje med en ny studie som kom i slutet av augusti. Rapporterad i New Scientist. Vid en genomgång av 1500 klimatpolitiska åtgärder i 41 länder under åren 98 till 22 visade sig att de flesta har varit verkningslösa för att minska koldioxidutsläppen. Vilken jävla överraskning! Ja, jag helt ja. chockad. Ja. Riksrevisionen påtalar också att det behövs en samordning av de statliga stöden till klimatomställningen, inte minst mellan Industriklivet och Klimatklivet. Eh, det senare är ett investeringsstöd som, eller för grön omställning som hanterar, hanteras av Naturvårdsverket. Verket delar för övrigt eh, sedan 2019 ut det så kallade miljömålspriset till aktörer som myndigheten anser bidrar till att nå Sveriges miljömål. Så och Jag antar att de här utvalskriterierna är förstås jättesäkra alltså. Priset delas för första gången ut 19 och till vinnare i kategorin Mod och tempo utsåg, utsågs då hybrid- Samarbetet med, mellan SSAB, LKAB och Vattenfall. Ja, vad kan möjligen gå fel när dessa eh, eminenta allmännyttiga bolag, eh, ja, Samarbete, vad kan gå fel här nu? Ja. Ingen aningar. jag kan inte ja. tänka på något. Ja. Just bryter alltså den gigantiska satsningen på fossilfritt stål. är ja, mot... vad, fossilfritt stål egentligen? Alltså? Oh. Ja, alltså orden i det här. Det är, ja. alltså, det är väldigt mycket som bankprosa. Ja. Det är ord för att dölja, ja. inte för att klargöra. Ja, ja. Ja, Hybrit har mottagit lejonparten av miljarderna från Industriklivet. Många äger således lagda i samma korg och Riksrevisionen påpekar torrt att det bör finnas någon form av beredskap för den händelse att Industriklivets avsedda effekter uteblir. Jag vet inte det där med Green steel och Northvolt och allt det där. Det känns inte det som att det är risk för att det blir kinesiskt när det lider? Ja, alltså det. Det, det är som man skriver här också, regeringen ålöks att överväga om nuvarande utformningen av industriklivet alls är effektiv. Det tror jag att den är. Men inte för det. Jag tror att den är jävligt effektiv för att expo exponera och hela det här skiten som ja. sörjar runt i. Ja. Det tror jag det är. Däremot. Och sen, sen kommer ju då Ebba Bush då liksom, ja. Ja, svenskt välstånd. Det är, medvågen, ja. svenskt är inte byggt på olyckskorpar och pessimister som har ställt sig vid sidan av och sagt att det finns risk för att projekt inte lyckas. Svarar näringsminister Ebba Busch, kristdemokrat, ampert. Det är bara jag som säger ampert annars, men det var ju bra. Ja, I veckan på fråga om det krisande Northvolt. Jag, jag vet att jag Tove läser jag skriver så där. Så att hon tillade vi hoppas att Northvolt-projektet lyckas. Det är hon inte ensam om. Vi är dock många skattebetalare som förväntar oss mer än positivt tänkande av politikerna. Ja, så var de lite där. Ja, mm. jag, jag hoppas också att något för projektet lyckas. Jag, jag anser bara att det har ett annat syfte än vad de mm. verkar anse. Ja. ja. men hela det här kitet med grön omställning och allting. Ja, har, har du någonsin sett maket i ryggad skit för att explodera och exponera saker och ting i det här? Nej, det har jag inte. Nej, det, det tror inte jag, jag heller faktiskt. Ja. Det kommer att bli en resa som inte mm. duger. Ja. Säker. Faktiskt och tänka sig förstår det Ron DeSantis startar en parallell utredning om det här mordförsöket på Sjätte hålet. Mm. På Trumps golfbana där. Det såg jag att han gjorde, jag såg en annan såg han gjorde också. Han, han, han satte som ledare för den här utredningen tydligen. Mm. Det är en riktig jävla Trump hatare. Mm. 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 En exponering av på gången. Ja, man vet ju inte kanske FBI och CIA känner att han måste mördas. You never know before you know it. You know. nej, nej, det är ju så. Mm. Och han kanske har rent av... Nu ska jag ju inte vara sån alltså, som... Ja. <laughs> Klart du inte ska. Nej, nej, men det skulle ju kunna vara så att han har fått ganska så... Äh, ja, vad ska vi säga? Det ena, ena valet av två är betydligt mer fördelaktigt om man säger. Så kan man försöka, Både kort och långsiktigt. Ja, ja. ja, det så är inte alls höra att ligger till på det sättet. Ja. Ja. och Florida just, det där var lite kul tyckte jag. Mm. Florida, men det är klart, cool. det hände ju i Florida. Ja, fastighet. men jag tror, att det, jag tror att det där kan vara nyckelgrej med, med den här utredningen. För DOJ har ju också en utredning. Mm. Mm. Ja, vad är det? Någon av utredningarna ska leda i mål. Och den andra utredningen ska exponera uh. hur ruttet det är inuti i systemet. Yes. Mm. Och då får jag tipsa på att bli den sistnämnda, det lär nog bli från DOG antar jag. <laughs> <laughs> ja, och Donald Trump han säger att Ryssland och Kina de är inga fiender och, och, och Amerikas förenta stater kommer att komma överens med dem alltså. Och, och De är med... Ja, precis ja. ja, det var länge sedan. Mm. Ja, men så är det också. Ja. Och, och, och sen har Niklas skrivit en, ett Twitterinlägg där. Och att tillmäta den politiska adeln någon som helst form av altruistisk drivkraft är att starta från fel utgångspunkt. Det är professionella Ja, skådisar då, eller sminkade grisar, Så har, som har till främsta uppgift att kladda med färg på den allmänna opinionsbildningen för att göra den polit, till politik som eh, behöver föras i enlighet med, med finanselitens intressen. Trovärdig då alltså. De eh, bästa... Alltså, vad ska du säga? Nej, nej det är bara, alltså det är ju, man kan ju reflektera över det. att Det är konstigt att politiken har alltid har följt monetärmekanikens mekanikens krav. Ja. är jävla udda, det, mm, det, det bästa politiker är de som inte förstår eh, att det är så det fungerar. Då behöver de inte ens spela teater. Och, och, men det blir ju alltså en om ska säga, pinsamt låg demo, alltså. Ja, Men så måste det också bli över tid. Ja, ja, ja. Ja, nivån kan bara bli mer och Abs mer ja, som det alltså ju absolut. längre som det ja, ja, Så är det. Det är alldeles säkert tror jag. Ja. Det får man nog säga. Ja. Järnfetten omfattar inte bara befolkningen utan på de allra högsta politiska nivåerna så vet man exakt hur det här spelet fungerar. Det finns många där uppe mm. som förstår mycket mer än vad man ja. säger vem som är skolad idiot och vem som spelar teater är inte alltid lätt att se eller avgöra. Men, men den stora övergripande funktionen med politik är ja, och, och har aldrig varit enklare att greppa alltså, i alla fall. Det, det, det är bara teater och ingenting annat. Det är ett skådespel för att dölja någonting. Ja. Mm. Så är det. Fattar man inte detta när öppningen av hjärtantalet skets ut ur Reinfeldts kokainvita läppar? Jaha, då missar man väl tåget den gången. Nu är det sista avgången här alltså och folk behöver <hör> förstå hur det här systemet är konstruerat och för vem systemet är till att gagna. Då då. Till för att gagna. Och för att göra det jävligt banalt och, och simplifierat så är det Ja, bankernas pengar som styr en ekonomi som kontrollerar politiken. Bankernas pengar består av våra skulder som vi lånat av bankerna mot ränta. Räntebelastningen byggs på och dränerar befolkningen och samhället på likviditet. Vi binds till systemet via skuldsättning, både individuellt och på nationell nivå. Ja. ja, det är ju inte så mycket att säga alltså. Nej, nej, det är L.A. för man kan ju lägga till saker men det är en bra utgångspunkt det faktiskt för vidare konversationer. Ja, fram ja. Också och mm. så kan man ju säga. Mm. Det är ju lite sådär halvdeprimerande totalt sett alltså. Ja. Visst man kan se det så, man kan se det åt andra hållet. Ja. Det är vad det är. Vad. Vägen ur den här situationen är alltså sluta tro en massa saker och börja tänka. Mm. Mm. faktiskt. Jaha, och eh, USA har redan bekantat sig med Zelenskyjs plan för att avsluta kriget och anser att det är ett helt genomförbart alternativ, sa den ständiga representanten vid FN. Vi tror att han sätter ihop en strategi och en plan som kan fungera. Ja, vi, vi måste förstå hur vi kan bidra till det genom att kommunicera med alla statsöverhuvuden som kommer att samlas i New York. Så vi hoppas kunna göra några framsteg, så. Thomas Gren Greenfield. Eh, tidigare idag sa NATOs generalsekreterare Stoltenberg till Times att eh, tillåta Ukraina att göra långdistansmissilangrepp djupt in i Ryssland. Inte skulle vara en röd linje som leder till eskalering eftersom Moskva upprepade gånger har aviserat röda linjer och inte eskalerat. Det där är ju inte sant. De har gjort saker varje gång efter de har sagt ja. det. Ja. det mm. bara är bara att de inte skickat av någon, någon kärnvapen... Ja sidan. men så. Ja men så. Ja. <laughs> det är, ja, mm. ja. Men där ser man alltså, den kommer då och då med jämna mellanrum här nu i retoriken att nej nej, de har sagt mm. röda linjer flera gånger, de har aldrig gjort något. Det har de visst det. Varenda jävla gång har de höjt. Ja. Precis som de har sagt. Ja. Men de har inte skickat av någon kärnvapen nu Ja. Ja. Ja, som sagt, den där med. Jag vet inte Zelenska, så jag tycker det är som det. det. Här kommer en intressant, för det är en massa fel. Ja, och, och det är jävla anmärkningsvärt från det här hållet alltså. Och den brittiska utrikesministern David Lammy åkte Ja, på tele... gick ut på telefon för att anklaga Ryssland för fascism och för att lämpa minnet. Inte, te inte telefon, television står det. Ja, jag förlåt ja. <laughs> kommer från Eriksson Och det andra. Ja, ja, ja. Ja, ja Och, och för att lämpa minnet av alla de här som dog. Och för att slåss mot de här jävla dårarna då under 1900-talet. Och i, som svar då så kommer Sakarov här. Med, med en massa uttalanden om <går> häpnadsväckande nog, nazister och nazistiskt förflutet och, och mm. brittiska eliten och hur Storbritannien har kladdat ner sig själv med, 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 med sitt det här. Och, ja, det där är lite... Ja, vi kan ju börja med familjen Windsor. så kan vi konstatera att mm. fan, Hon kanske har lite på fötterna. Jo, botten. men det, har, det, nej, det säger inte att hon är inte... är med, med. Men, men jag, jag vet samtidigt inte, för det kan ju vara så, vi vet ju inte heller. Liksom. Jag menar, har de samarbetat med Investor sedan 1976 och samlat ihop hela världen för att kunna göra det här? Och, och det. ja, det vet ju ja. inte vi. Nej, och, och, nej, nej. Och, jag har i alla fall fått frågan någon gång vad jag eh, tyckte om det här, liksom hela Gipot. Så Det fanns väl inget självändamål att spika upp dem på väggen alltså på det viset. Inte på det mm. så. Nej nej. Nej, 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 nej. Men systemet så sådan. Så. Hon försökte de ja, med att det har ju funkat bra. Liksom. Så, nej, ha, mm. tyckte mm. inte jag då. då. Jag, jag tyckte ju att för några har det väl funkat bra. Men inte riktigt alla. Nej. Det är ganska många som inte instämmer. Ja, men det vet ju inte jag. Det kanske är, har varit enda vägen också. Det kan ju vara så också. Jag, jag ska inte sätta mig till domare över hela jorden. på det viset. Det är Nej, bra. Gör man det, så har ja. man nog ta sig en rejäl tid på så här. Ja, Den ideologiska grunden till nazismen lades i Storbritannien... Eller i Brit Britannien då, Britain, England. Då. Det, ja, sympatierna mellan Berlin och London. Och det, det stämmer ju. alltså, Det var, var ju den som ordnade finanserna där i början. Så det var Montagu Norman ring. Alltså. Och, mm. ja. Och, och Det var triggern för andra världskriget. Men som sagt, det var, fanns ju fler i de här sammanhangen och, och man underskattar den största delen i det moderna kriget redan då. Alltså. Mm. Och, och Nazismen då var baserad på idéer från ja, 17- och 1800-talet och brittiska akademiker som, som Thomas Carlyle och Houston Chamberlain. Och ja... Lite sådär... Jag fick inte de inspiration någonstans? Ja. Det första rasideologiska sällskapet va? Ja. Och det första mm. rasideologiska institutet. Mm. Mm. Jag tror jag var. Och, och Eugeniken. Margaret Sanger. Gunnar Alva Myrdal. Ja, ja, och sen, men då var ju telefonerna redan igång så jag vet inte fan om brittiska kronan. Ja, konstigt alltså. Eh, grundläggande för då... Ja... ja 1900-talet då. Mm. Eller upp till 2000-talet då, då, ska man säga. Mm. Hitlers Mein Kampf. Heder, Heders Hedersarie var de förresten. Ja, ja det just så det. Chauffören ja. där ja. Morris mm. uh, Så hette han. Mm, just, det. just det. Men han hade ju vänsterknäck med systerdottern. Där. Det sägs så. Ja. Uh, då är, mm. Det där var ju lite snaskigt. Där och för ja, ja. ovanligt den skulle sådana här sådana... Ja, precis. Alltså. Det finns ju aldrig ja. några och, och, och brittiska kungahus blev liksom basen för nazismen. Det här var ju ganska väl uträknat under lång tid och man bytte fullrikt, riktigt namn också då 1917 till Windsor för det här skulle lysa allt för jävla mycket. Då gick det liksom inte heta när det hade varit, ja, det skulle bli prinsessbröllop och hela man Nej och dessutom så var ju andra världskriget redan planerat. Efter det, ja, första, mm. det förstod de mycket väl att då var det kanske inte läge och ha något tyskklingande namn. Nej nej, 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 nej. Ja konstigt alltså. Och, och... Till 1940, de här supportrarna till det här då inkluderade medlemmar i kungafamiljen. Och... Som eh, kung, eller, prins Edvard VIII med sina flotta smoking-axlar. Ja. Mm. Mm. Minst ni vad vi vore rörda av den alltför tunga börda ja. ja. Han gratulerade Hitler och, och, och träffade honom efter ja, han hade abdikerat. Ja, som sagt, ja, men jag, det har vi skrivit kilometervis om det här. Ja, ja. sen när han fick sin kona så började det klinga igen efter typ. ja, <laughs> ja. Och, och i 30-talet ledde då, eller stödde, England, Tyskland med finansiellt stöd och naziregimen då, genom Bank of England och Montague Norman ringd eller kollet. Och mm. amerikanska och banker... Tyskland hade, ju... mm. ja, och Tyskland hade ju ett banksystem som hade blivit reformerat så de kunde samarbeta med de här engelska och amerikanska Bam, vad bra! Ja, det gick ju det genom centralbanksystemet. Men, ja. ja, men hon vet väl om det här? Jag vet inte om... Det gör hon, hon... garanterat. Det gör hon helt garanterat. Att... Ja. Ja. Det måste hon bara ja. göra. Alltså, Jag kan inte föreställa mig något annat. Ja, det är konstigt alltså. Det var väldigt trevligt att ja. ja. Arit Arita Cra Craigy Agreement från 39 hjälpte den ja, japanska militära verksamheten mot eh, Sovjetstaten. Då. Och om London vore är ärlig om sina kopplingar till Nazityskland så skulle man avklassificera dokument som är kopplade till Rudolf Hess visit i Berlin 1941. Jag vet inte om ni känner till någon som har pratat om den där Hess och, och de här, flyg, här flygturerna? Jo, det är han Lennart Jo, Han brukar prata mycket om det. Ja, ja, ja. ja, ja, ja. Jag, jag tänkte att det var bra att du tog det. Han är lite av Hess-expert. Ja. Ja, ja. Mm. Och nu, nu säger ju inte Zakarova att om inte då ja, London är ärliga och, och ja, om, om sin, sina kopplingar till Nazi-Tyskland så finns det andra som kan tänkas sig att publicera det här. Och då kommer vi helt plötsligt in på Medvedev där. Mm. mm. Och hans register. Mm. Och inte mig emot. Nej. Det måste bli så till slut naturligtvis. Med oh. mm. ja. All, alltså information måste ju finnas tillgänglig för folk som kan ta till sig och dra egna slutsatser. Tänka mm. själva. Man oh. måste ju ha något att tänka över och gärna så, så rättvisande verklighetsbeskrivning som möjligt. Oh. Och, och frasen då imperialistfascism var... Förmodligen inte uppfunnen av den nuvarande chefen för Utrikesdepartementet David Lammy. Han använde bara ett stadigt uttryck som karaktäriserar brittisk historia alltså. Mm. Ja så ja. kan man ju säga. Det kan man absolut göra. Ja. Men Englands imperiehistoria är väl hyfsat välkänd i alla fall. Ja, det känns ju som det alltså. Ja, visst. den Faktiskt. har de inte lyckats trolla bort ja, Du och hållet ur världshistorien ännu. Ja, och när Medvedev då pratar sökbara databaser så kommer då chefredaktören för RT, Margarita Simonjan, och kommenterar de nya amerikanska sanktionerna mot rysk media. Vi står ju någonstans inför att när man på diplomatprosa då säger som Maria Zakharova gör, då kan vi nästan förvänta oss av att och medvetet säger som han gör, då är det som det är. Liksom. Ja, visst. ja. Och, och Så här säger hon, då... Simonian, då. Vi är stolta över den här bedömningen. Har de stängt en annan dörr för oss? Vi hittar en till. och Vi hittar ett fönster, en spricka i golvet. Vi kommer att fortsätta. jobba ändå idag blockerade Meta ja, Corporation konton för RT Uh, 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 Rochia C. Godnia och relaterade strukturer på dess plattformar. Mm. Det är Facebook och Zuckerberg alltså. Ja och igen som jag sa tidigare. Det är ju helt bisarrt med sådana åtgärder i dagens teknologiska klimat. Ja. När, när till och med små barn kan runda det här alltså. Ja, det kan man mm. säga. Ja. Mm. Jag kan säga att så, hade jag varit på USAs eller på djupa statens sida här kan vi säga. Då hade jag fan inte gjort det faktiskt. För det ser för jävla dumt ut. Ja, lite grann. Mm. Mm. Inte nu i alla fall. Jag har inte gjort så. Det ser för jävla jävligt ut. Ja. Så faktiskt. det är väl kanske så, så det är tänkt att se ut då. För att folk ska bara fundera mm. lite. Och då pass... är, det en, alltså, är det bra med censur? När din regering censurerar information från andra. Är det för att de tycker du kan tänka så jävla bra då? Mm. Eller vad, vad, vad är det? Ja, vet ju inte. Vill, de bara skydda, vill de skydda din umtåliga hjärna? Ja, det, det kan, kan vara. vara så. Ja, ja. Mm. Och Trump har uttalat sig om behovet av att samarbeta med Ryssland. Och han säger att vi kan låtsas då att vi har en väldigt smart president. Och, och, och Det är inget hot, alltså, ja, för, för vi måste ha så mycket... Makt alltså. Mm. Att göra affärer med Kina är bra. Och, ja, men man måste ha en rättvis eh, del i den här affären alltså, med, med Ryssland. Och, och de har så väldigt mycket mineral. Han tycker alltså det är viktigt. Det är som inte några i Sverige bryr sig det minsta om. De aldrig brytt sig om. Alltså. Så, så det. Äh, äh. De har aldrig sagt så. Bryr sig om det. Ja. Äh, äh. Och, och det är ju fyra gånger så stort som i USA. Alltså, och, och har mycket mer mineraler och vi, vi skulle kunna göra jättebra affärer med dem och alla skulle bli glada. Mm. Mm. Nej inte alla faktiskt. Nä, det finns nä. en liten djup klick. Så. Ja precis alltså. Han mm. ja. sa alltså, en annan bra sak jag såg här, det var nog från samma tillfälle tror jag, för jag känner igen hon i bra tröjan. Mm. Där han eh, sitter och säger någonting och, och de Ja han pratar om recensioner om sig själv då liksom och de säger att åh då börjar han rambling on denna och bara så så bla. bla. Ja du vet. Ja. Så var ut sådär. Vad han säger att nej? Det är inte alls sånt där. Det kallas för connecting the dots och det ja. måste man vara intelligent för att klara av att göra. Mm, mm, och om man inte kan det, ja men det låter det som om någon bara bluh, bluh, Ja så men är. lite som korsstabilering som alltså, andra ord. Mm. Tänka sig. Tänka sig ja. Mm. Det travar på i det här folkbildningsprojektet. men det gör ju det, det alltså. Mm. Mm. Ja. ja, och jättemånga krigsfartyg, 400 stycken ubåtar och stödfartyg för flottan och mer än 120 flygplan och helikoptrar från mm. Naval Aviation and Aerospace Forces deltog i manövrarna mm. som ägde rum i Stilla havet och Ishavet, Medelhavet och Kaspiska havet och Östersjön, cirka 7000 vapenenheter militär och specialutrustning samt mer än 90 000 personer. Och Ocean är kodnamnet då för marinövningar som genomförs av Rysslands flotta. Mm. Och de har kört det här då 1970-75, 77, 83, 85 alltså. Ja. Ja under en 15 gjorde mm. där så har de alltså fem stycken. Och det är en ganska intressant period här i 70, då har vi Ja. Mm. och oljan. Mm. 83-85, då har vi kreditexpanderingar grejer på och... mm. Ja det är lite allt möjligt det här som kommer. Mm. Faktiskt, så kalla kriget rappas upp där i den ändan. Men sen har de alltså inte haft någon sån övning sen 85 då? Det är ju fan mm. 40 år sedan ja. nu. Skrämmande säger Anita Edling. Nej, det skulle jag inte säga. Nej, det är inte det läget. Nej, nej. Absolut Faktiskt inte. alltså. Ja. Tvärtom förtröstansfullt skulle jag vilja faktiskt. Men det är så olika hur vi kan uppfatta verkligheten. Ja, ja lite på. så alltså, Så har vi en bild på det är du där och med... Ja. Never forget Diddy och Hillary Clinton played a huge role together uh -huh. in the 2004 Democratic National Connect Convention. Så är det. Ja. Och jag har sett bilder nu på Diddy med en jävla massa människor dock inte med Donald Trump ännu. Men det kommer Nej. kanske det ja. också. För jag bara, ja, ja. Det finns ju inte förvåna mig Kan det är klart. Fan, du springer på och någon. Det finns kommer jämt hela tiden. Så. Ja. Göteborgs hamn får Egen narkotikascanner först i landet. Man bara... Jag jävlar hur jag skulle ha segla ner. Ja. <laughs> ja. Ja, vad ska man säga? Och det kanske var på tiden. Ja, det hur, länge kanske... har här, nark... ja, hur länge har sådana här narkotikascanners funnits? Ja, någon någon som var insatt i det där. Så där sa att det är längre än man tror. <laughs> ja, men okej. Okay, fine. Ja. Och visst, den kostar 50 miljoner. Jag ska inte säga att 50 miljoner kronor är lite pengar, men i de här sammanhangen så är det inte mycket. Det är det inte. Nej, inte om det handlar om container med kola till exempel. Nej, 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 exakt. Nej. Och det går undan alltså såklart i det här i hockey och, och svänger sig snabbt alltså. Ryssland godkänner en deal med att bygga en oljepipeline i republiken Kongo så mm. ah, sådär. Oh. Ja. Det går ju undan alltså. Ja, oh, de bygger ju olja och gasledningar lite överallt. Ja. Oh. Meran också. Ja. Oh. Lite annat. Och ja, vad ska man säga? Den här Douglas McGregor, den är ju vad den är. Jag har, Jag har inte lyssnat på honom uh, det, det är ju liksom vad det är det här och ja. Oh. Han hävdar tydligen att Putin förbereder en massiv invasion för att avsluta det här kriget. Ja, kanske han gör. Kanske. Mm. Det håller jag väl inte på troligt. Ja, nej, jag vet inte hur mycket det behövs invaderas längre heller. Nej, det är just det. Va? Men ska vara ärlig. Och, och, men han, han är ju inte in i den sitsen han kan sitta och säga sådana där saker, flying liksom. Han har ju, manuskript att hålla sig till på ett helt annat sätt än vad vi har. Man kan inte sitta och läsa ur artiklar och hitta på en massa saker bara för att det ska bli lustigt liksom. <laughs> det lustigt. är att det är så få som tycker det är lustigt. Uh -huh. ja. Men de kommer att bli fler. Ja, ja precis. Alltså. Mm. Ja, och, och Xi ping där alltså. Ja de här digitala grejerna, så alltså mm. har de tydligen satt in lite fördröjningsmekanismer. När man klickar upp något på TikTok så får mm. de lite Ska du verkligen titta på detta? Ska du inte ha någon ja. Istället för att kolla på någon jävla dansvideo med, med mjukvaror, så alltså får mm. de kanske någon vetenskapsfråga eller någonting. Det mm. mm. gäller ju fan att väcka barnens nyfikenhet, mm. Mm. Det inte få dem att titta på underhållning. Det ja. har inte tillräckligt av mm. människor som gör. Och tv-spelen är som jag har sagt och påpekat ett antal gånger och att... Det är ju en väg som man nog har underskattat ja, i allmänhet alltså men alla har inte gjort det. Det finns ju folk på tv-spels... eller tv-spel på de här spelbolagen. Ja, ja, spelbolagen alltså. Som... Och då menar vi digitala spel alltså inte oddsspel och ja, sånt? Nej, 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 precis. Ja, mm. ja det är konstigt. Ja, nej, det kan användas till mycket alltså. Mm. Och då menar jag mycket positivt naturligtvis kan de användas till mycket negativt, men allt som går att använda negativt går ju att använda mm. positivt också. Det handlar om människors intentioner. Mm. Ja. Som sagt, det är som det är alltså. Och danska vin börjar ge sig in då på filosofisk idealism istället för mm. filosofisk materialism. Och det har Donald Trump också börjat göra nu. Och det är där alltså vet inte jag hur, hur det landar. Så här i början kommer nog inte att går ja. alltså, Men okay. det kommer naturligtvis att landa och lägga sig. Eftersom det, det är så det är. Det är ja, det måste nog nästan till ett krigshot, va? Ja, det underlättar nog det. Ja. Mm. Om, om folk får Annars... välja mellan de här sakerna eller kärnvapenkrig så misstänker jag att de kommer att undvika ett kärnvapenkrig. Ja, så faktiskt. är mm. mm. det. Så är det ju. Mm. Ja, faktiskt. Och Doggerland, Nordsjöns atlantisk, ja, inte vet jag, liksom, kommer nu. nu. Nej. Ja, ja. Och, och berättar också om ja, Sovjets kärnvapenhistoria. Ska de berätta då om den här maken Rosenberg och hur de stal en atombomb från Manhattanprojektet? Ska de dra de där jävla skrönorna igen? Alltså? Det vet vi inte. Då måste man lyssna på det för att se om det är det de tänker Jag ja. att... Man kan ju hoppas att det har kommit lite längre nu så det inte ska behövas. Men det är inte helt så Ja viktigt. Ja, det är... men det är ju ganska intressant. 45 minuter och ett, jag vet inte vad är någon podd eller någonting? Ja. Och de går alltså från Nordsjön till sovjetkärnvapen ja Det är väl de titlarna nu? <laughs> ja, men precis alltså. Ja. Ja, verkligen. Koppling. Ja. Konstigt alltså. Ja, och så har vi ju Diddy och Hiller igen. Frågan är bara när Haiti kommer upp i det här? Ja, det är ju så. Vem jag hade titta. hand om nödtelefonerna på? Ja. <snittet> det är som det Och det är det Epstein, Handelshögskolan, eh, Barbro Enbom, Svenska kungahuset. Barbro's finest. Ja. Mm. Brightest heter hon, va? Ja. Bar Barbro Bright. Ja. Ja, det är ju så... Ja. Ja. det där är lite sp spännande alltså. Ja, det där, jag tror faktiskt det här med det kommer att växa. Ja, ja, det kommer att göra alla gånger. Alltså. Ekonomiprofessorn Jeffrey Sachs säger att den djupa staten håller på att förgöra USA. Ja, när svensk media får skriva att en legendarisk professor mm. Amor, ja. just det. I det här landet är djupa staten fortfarande en konspirationsteori för de flesta. Trots mm. att vi hade en utrikesminister som satt och sov. Alltså. Mm. Och, mm. och den djupa staten har styrt USA sedan 45 och fortsätter detta kommer USA att förgöras. Eh, ja, säger den legendariska professorn Jeffrey Sachs. Fast jag vet ju inte om det riktigt bara var så. Jag tror JP Morgan var i farten lite tidigare, bankerna och... Mm. Mm. Men det är det som sagt... faktiskt den här Ja, jag, jag, han vet nog det. Men så. man får väl lägga det på den nivån då. Jag vet inte... Exakt, vad... det får ta sig del ja, ja. Och det är ju ändå en ganska stor del från 45 och fram till ja. så... mm. idag. Ja. Ja, det, det är konstigt alltså. Faktiskt. Mm. Ja. Ja. Speciellt. Sen är det jumpövningar och sånt där i vanlig ordning. Men det är viktigt det också nu i de här tiderna. I Sverige finns det 64 000 skyddsrum skriver Anders Lindberg. Om russen kommer är det dit vi ska springa och när flyglarmet går alltså. Och, och, och jag vet inte egentligen vad man ska säga om det där alltså. För mig, det får du gärna låta bli att säga något. Det är så du säger, vad fan ska man säga? Det är ormtunga. Ja. Jag vet det, är politik, det är politik, det är kosmetika. Ja, och det är två stycken gubbar som ska hålla reda på ja. de här rätt många 32 000 skyddsrummen. Ja. Men sen, sen, sen blir det den här frågan också som, som jag hävdar många gånger att jag, jag kan säga för egen del om det blir kärnvapenkrig här, så skiter jag fullständigt i skyddsrummet för jag har ja. inte större lust att överleva det. Nej. Jag är ganska ointresserad av det. Ja det kan man ju säga. Ja. Men, men så. däremot så tror jag inte på effekterna av, av det där ändå. Inte nej, fine, fine, så. nej. Ja och ett eh, kärnvapenkrig är alltså bättre än Vladimir Putins seger. Ja. ja det får ju stå för det. Ja. Nej det var på... Var det? Ja, ja nu har du gått ner här till Stolnaberg ja. ser jag. Ja, ja. Alltså. Ja. ja då får du stå för Stollenberg. Ja. På andra sidan så verkar kunde jag jag kunna skriva under på det också. Så. Ja, då, mm. ja ja, för fan. Ja. Ja det är speciellt och sen är det ännu konstigare alltså. Att de kan köra browder alltså. Oh, oh, alltså. Är så ja, men det här var fan. Är inte det. inte inte det liksom att skriva att befolkningen är helt jävla hjärndö alltså? Det är att. Och näsan är goda. liksom. Mm. Det, här är det, är alltså, det här är alltså mannen som anmälde Swedbank för penningtvätt som skapade magnitsky akten Och, mm. och man får vara rätt trög om man inte fattar att det här, det, allting han gör det har ju för fan Ryssland tjänat på. Mm. Det har de. Men nej, det verkar konstigt alltså. Och, och, ja, militären som säger att det här är, är, är nonsens. Alltså att vi allvarligt i det här och såna grejer. Ja, vi måste ge ukrainarna vad de behöver. Och, ja. ja, som sagt. Och, och det borde vara... Mm. Det ska dras hela vägen till att det ska smälla mm. Ett krig mellan hårdskan. Ryssland och NATO kan bara bli nukleärt. Alla förstår det här och, och, och utom idioten Browder då, skriver man här från en redaktionell sida. Och, och det vet väl inte jag och, om det går att göra mer tydligt att han, det är något som är jättekonstigt. Varför säger han sådär? Det är helt orimligt. <laughs> Ja, nej, ja, ja det läggs ut saker här nu för folk att mm, och tänka mm, på. Mm. Så är det. Ja. ja, lite sådär alltså. Mm. Och kommunikationsenheter då hos bolla eh, smällde vi. <laughs> vilken, jävla, ja, vilken jävla löjlig grej alltså. Hur gick det där ens till liksom? Vi har sett, det, eller jag sätter inte det så, men alltså att det där skulle vara någonting annat än att man har försett legoknäktar med personsökare. Det finns ju inte på en karta att det skulle vara någonting annat än det. Alltså. Skulle det kunna vara på det sättet? Ja. ja. Det är ju så, det, är så liksom, det får ju alla de här mordförsöken att framstå som Amatörer deluxe. Faktiskt. <laughs> <Ja. laughs> jo, jo, men så är det. En annan sak man kan fundera på om de kan göra så är undrar vad de kan göra med telefoner då som alla springer runt. Ja. Får de fingrarna på telefonen så kan de säkert mm. förbättra det. Ja, de nådde en hel del folk i alla fall enligt de senaste siffrorna Och såg så var det nästan 4000 mm. skadade nu 10-12 döda. Ja Och Stoltenberg han blir bara mer och mer instruerad i Eller den skatteringen som vet vad de håller på med faktiskt. Oh, han ja han slutspurtar verkligen ska ju avgå här nu. Snart. Ja Nu lägger han färdig. Ja. ja Faktiskt. Han gör vad han ska. Det gör han. Helt säkert. Det får man faktiskt ge honom ja. då. Ja. Jaha och eh... Ja inte vet jag liksom. Klart du gör. Bye bye Nasdaq. Ja. Det kan man ju säga. Fan är det nu Bricks makes ja, new. Ja, ja, det, and ja, and just det. New payment system. Mm. Ja men ja. Ja alltså BRIx då. Nu vi, vi har inte de exakta siffrorna i skallen så men det är ju fan över hälften av jordens uh... Och nationalprodukt snart och mm. en bra bit över hälften av jordens befolkning. Mm. Och då de det ett nytt betalsystem nu Ja. Mm. Oh. Oh, då är det väl som det är med Swift då som dessutom betyder smidig. Ja. med Swift övergång här kanske. Mm. Taylor Swift kan Nej, men det. Mm. Nej. Det är från latin. får man se vad som händer. Oh. Men den som tror att det inte kommer få återverkningar på deras liv tror fel. Ja. Mm. Den 17 september 1809 slöts fredsfördraget i Fridrikshamn eh, som avslutade det rysk-svenska kriget 1808 1809. Mm. Enligt avtalet erkände Sverige Finlands anslutning till det ryska riket och gränsen anlades längs Bottenviken, Tornio. Och Maunio. fredsfördraget gällande Finland gällde fram till 1920 då fredsfördraget slöts mellan RSF SR och Finland och enligt vilket då Finland blev en självständig stat. Mm, självständig stat. De, det de ja, Möjligtvis under ryskt... Rysk. Ja, det, det, det sa ja, man ju då för, för några år sedan eller två kanske. Då anförde man ju från rysk sida att den enda gången de har varit i närheten av att vara självständiga på något enda sätt det var när Ryssland bestämde där alltså. Mm. Ja, det var, Jag vet inte. Så då, då, då anser ju ryssarna uppenbarligen att det är någon annan som har bestämt det. Ja, det verkar nästan vara lite så. Och långt tillbaka så var det Bo som Grip och så vidare. Men vet inte, det, det på startbegreppet tror jag är... Det, vi har inte hört det sista av det helt enkelt. Nej, Nej det är nog så. Ja. Precis. Och USA visste ingenting, hörde ingenting, såg ingenting angående terroristattacker med personsökande. För ovanlighetens skull. Ja, men precis alltså. Mm. Mm. Allt är så här likt därifrån. Mm. Ja, det där kan man ju säga är som... Ja, och USA erbjöd sig att erkänna huthi i Jemen i utbyte mot att, avsluta, att man avslutar marinblockaden av den sionistiska ja, landet. Då. Men de jemenitiska myndigheterna avvisade amerikanerna, sa det. Mohammad al-Buhaiti, medlem av Supreme Political Council av Jemen Al Jazeera. Ja. Men, ja är... De är inte så intresserade. Nej. Det är lite kaxigt ändå att säga nej till USA. När man är ett sånt litet land. Liksom. Ja, konstigt. Men å andra sidan så kunde de ju... Ja, det, det är ju alltså överljudsvapen mm. det där alltså som de skjuter. Mm. Och, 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 och det var ju rätt så rejäl håll också. Ja. Ja, nu sist så sägs det ju att de träffar någonting i Tel Aviv. Ja, ja just det. Och, och det innebär, varför sköt inte Israel ner det? Varför fungerar inte Iron Dome? Det är en fråga och sen när man dessutom får reda på att den här jävla missilen passerade diverse amerikanska och jag tror det var franska fartyg också. Ja. Och bara vinka och tog ja. iväg till Tel Aviv. Så. Tänka sig. Ja, kanske min en tankeställare för Israel. Det kan nog vara tänkt att fungera som så i alla fall. Ja. Faktiskt Och kanske också. för resten av världen också? Ja, kanske det. Amerikanerna behöver kanske tänka efter lite. Det kan man lugnt mm. säga. Och med det sagt, jag tror aldrig så många amerikaner har tänkt som de gör. Nej, det tror inte jag heller. Så och och makaronens riksrättsförfarande har inlätts då. Fransk media. Mm. Och, och det verkar väl konstigt alltså. Ja. Faktiskt. Mm. Jag vet inte riktigt var de ställer in inför riksrättsförfarande. Makaronen vägrade förra morgonen ut utse ja, vänsterregering och hävdade att det skulle hota institutionell, institutionell stabilitet. Det gjorde han ja. Så hävdade han. Man kan inte säga att han har fel. Nej, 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 det nej. kan man inte säga. Frågan är väl då, ska vi ha den här institutionella stabiliteten <laughs> vi har haft? Det är väl det som blir frågan. Ja, det blir liksom det ja. som blir frågan då. Mm. Det är något konstigt. Är det? Ja, sen eh, Karina ni la upp en gammal text om mig då som var nu var ja, ett antal år gammal i alla fall. Men den håller väl streck idag faktiskt känns det som. Ja. Kärnan, kärnan i dominans är inte våld, vilket endast distribueras när det inte finns något annat sätt att upprätthålla dominans, utan skapande och internalisering av en specifik uppsättning av föreställningar om hur världen fungerar. Dessa föreställningar innehåller en uppsättning värderingar och myter som styr vårt beteende och hur vi upplever världen omkring oss. Det De mer enfaldiga insatserna till narrativbevarande opinionsbildning från de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna får därför i en närmast komisk inramning i ljuset av den verklighet som återspeglas av det förändrade informationsflödesklimatet. Och, och det kan man väl säga extra tydligt dra. Det här är väl från 1819 då, då? Eller om det var 20? Jag kommer inte ihåg. Men whatever. Ja. Stora sociala revolutioner och krig ofta föregås av perioder av att människor har givit upp hoppet om reformer och förtvivlade har börjat ett tillbakadragande från sitt engagemang i det offentliga politiska livet. Detta som det bästa och smartaste egna beteendet. Det apatiska lugnet av uppgivenhet verkar då ha blivit det nya normala tillståndet trots djupa konflikter och växande kriser under ytorna av det offentliga livet. En slags intellektuell känslomässig mättnad eller avtrubbning har inträffat. Människor har svårt att se att problemet ligger i dem själva, i deras e egna känslogrunder och värderingar. Ofta har tidigare perioder av intensiva konflikter och kriser övervunnits och lösts utan att människor medvetet eller medverkan eller engagemang så det kommer att se ut som detta är det nya, det normala i livet. Att inte behöva bry sig. Och, och, och därför går historien i cirklar. Detta invagar de flesta människor i en känsla av att ingenting kan hända eftersom inget är möjligt att påverka. Men det leder dem därför också till att sänka sin vaksamhet mot växande konflikter och kriser i omvärlden. Så små händelser kan då lättare förvandlas till massiva omvälvande förlopp. Om eh, människor förväntade sig att det ska bli stora krig eller revolutioner eller en finansiell systemskollaps skulle människor vidta fler försiktighetsåtgärder för att förhindra det här. Det är det som har folkbildningen har handlat om liksom hela tiden. Ja. Men, men det var liksom inte moget då när jag började tramsa med det där då, riktigt. Ja. Nej, du är lite brådmogen nu. Ja, men när de invaggas i falska förväntningar om att det värsta inte kan hända så blir det värsta ovillkorligen också, också närmare än de någonsin kunde föreställa sig till att plötsligt explodera. Det är det som kallas för överraskningsmomentet. Yes! Vi är nu som man gör, ögat, ja, som man gör för sig själv. Ja. Vi är nu i ögat och lugnet för en stor socialpsykologisk revolutionär storm. Men vad det är för någonting som vi ser omkring oss är inte alltid så enkelt att förstå. Den globala finansiella ekonomin sjunker eller snarare växer sig allt mer ihålig, allt snabbare. Och Detta drar den reala ekonomin med sig, ner på alla de sätt som är avgörande för framtiden i vårt samhälle, som vi nu känner till det här. Och detta är allt från den stora globala ekonomiska finansiella kris som produceras med allt mer vansinniga bankräddningsinsatser och vidare finansiellt stöd för banker i form av politisk korruption och till, med till medial pedagogisk nedgång i förhållande till verkligheten. Och Naturligtvis ökad byråkratisk strypning. Den mer repressiva statens framväxt. Allt detta tillsammans med bankergonins olika former av nödvändiga destabiliserande krig runt om i världen som de djupa staten nu eh, försöker skapa för, för att försöka bryta det politiska dödläget. och ja, Naturligtvis är alltihop grundat på att det sönderfall som skapas av systemets egen inneboende natur, att systemet nu är skuldmättat alltså. Det är ju Mm. Det här är ju ingenting som ni egentligen tycker är nytt alltså. Men, men det, kan det är vara... inte nytt, det är från 2020. Det är från 2020. Ja. Jag kollade upp det. Ja, ja men ni märker själva alltså. det, det... Vi Vi varvar runt alltså. Mm. Så är det ju. Upprepning alla lärdomars modus. Ja, faktiskt alltså. Ja, och i, idag problemet. har många högt rankade politiker lost, eller jag, tappat sin moraliska eh, kompass helt enkelt. Alltså, och, och går över linjer hit och dit bara. Och, ja. De var respekterade de här linjerna även under höjden på kalla kriget. Alltså. Ja. Men nu har den västerländska politiska adeln spårat fullkomligt. Han säger Vladimir Putin. Ja... Oh yeah, ja, jag, jag, jag håller med honom. Mm. Faktiskt. Ja. ja. jag vet inte. Ja, men Finns och... det många inom väst, västpolitiska skiktet som man skulle mm. vilja sitta och prata med egentligen? Inte för mig. Mm. Och han har ju då utfärdat en... Ett, ett amnestierbjudande alltså. Och han har skrivit en presidentorder då med humanitär hjälp då till de som delar traditionella. Vad ska vi säga moraliska ställningstaganden? Ja. traditionella värderingar. Mm. Men om man så förstår svensk Svenskarna vet att det finns värderingar. De har inte förstått att de inte är kollektiva ännu riktigt. Inte alla. Nej, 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 nej. De vet att det finns värderingar. Ja. Och att de är viktiga på något sätt. Jaha, och det, du har drivit trafficking-organisation men det har vi varit inne på. Va? Det blir ja, ja. ju väldigt, väldigt mycket varv på varv alltså. Ja, <laughs> och vi kommer få prata mer om det här Ja. Precis. Och, och som sagt det var en presidentår och då det var 2018. Då och ja. Som den kommer det gällde hundra katter det var just Haiti då. Mm. Mm. Men ingenting är planerat. Äh. Inte något. Ja och, och Peter Eriksson han, han, han skrattar gott och tycker att jag har fastnat i kattvideoträsket. Jaha. Det är fan lätt hänt På den kommentaren som var väldigt djupsinnig så fick han 22 likes liksom. Ja. Jävla förrädare ja. Mm. Ja, ja. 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 Och vissa av Ukrainas allierade började prata om hur kriget mot Ryssland ska nå ett slut. Vilket upprört oro i vissa andra västländer och om att Kiev kanske då tvingas till en orättfärdig förhandling om eldupphör rapporterar Bloomberg News med hänvisning till källor. Ja, jag vet inte. fan alltså. Ja, ja enigheten inom Nato kan ju ifrågasättas. Ja, och som sagt ett öppet register över Rysslands fiender. Det blir bara för jävla bra alltså. Ja, det vill vi ha. Ja. Det är ju faktiskt som det är då. Det kan man ju säga. Ja. Ja. Jag vet inte. ja. Faktiskt. Um. Sergei Shojgu gjorde ett oanmält besök i Iran över natten efter en resa till Damaskus. Och igår går ska han delta i viktiga förhandlingar. Källor säger att det liberala bilaterala avtalet mellan Iran och Ryssland nästan är klart för undertecknandet, så ju besök syftar till att slutföra förfarandena relaterade till undertecknandet. Mm. Ja det går Ska ju undan alltså. Ja, det är nästan som att, jag vet mm. inte, det är väl förberett. ja oh, oh. Det är Antingen är det ju väl förberett eller så är det någon som har panik och bara hastar på. Mm. på kan det. ja om historiskt minne och oundviklig hämnd med Vedev. Ja, Nyligen har olika avskyvärda avskum, som olika Jonsson och Borrells och andra russofobiska onda andar, aktivt efterlyst eh, ja, vapeninsatser alltså djupt in i Ryssland med hjälp av Natos potential. Det är uppenbart att det inte ens nu finns några gränser för sådana attacker från väst och att man noga måste förbereda sig på att de avvisas, faktiskt, de här angreppen. Då. Men jag vill säga något annat. Behovet av att komma ihåg de kriminella samtalen från vissa västerländska freaks och att förbereda sig för vedergällning. Det finns många exempel i historien när hämnd dröjde. Det ska ju serveras kall, inte varm. Nej, dessa är repressalier från Sovjetunionen och vårt nuvarande land. Trotski, Komvalets, Bandera, moderna terrorister och förrädare och andra länders agerande, inklusive våra motståndare, detsamma och USA mot deras fiender. Sådana operationer är noggrant planerade och lyckas inte alltid, men de måste hanteras. Och det är oerhört viktigt i, i den högsta rättvisans namn och till minne av de oskyldiga offren. Huvudsaken här är oundviklighet. Ja, och det är inte så viktigt när exakt räkningen kommer, men det viktiga är dess oundviklighet. Så att varje varelse, oavsett nation, religion, medborgarskap eller position, som har begått ett brott mot vårt land och vårt folk, eller kanske något avvisat avskum, bara skriker döda civila i Kursk. Vet att de kommer, ja den dagen kommer för dem också helt enkelt. Så på natten kastar de sig fram och tillbaka i ja, sängen och de ser sig omkring på gatan över axeln och ja, ändrar information och till och med medborgarskap, bär vapen med sig, springer runt i, i trygga hus och att förvandlas till en sjukrotta med Symptom på 24-7 manisk ångest liksom, och förföljande vanföreställningar. Eller så kanske de helt enkelt dog någon gång och, och, och bara bedövade av rädsla. Och, och om Herren inte tillåter denna varelse att lämna så lätt så, ja, han, ja, så att han i ett ögonblick äntligen hör tysta steg bakom sig. Och, och här är en sak till då alltså. Du måste använda kända fiendevapen. Trots de många uppenbara juridiska frågorna är det svårt att överväga att skapa, eller är det värt, ska jag säga då, att överväga att skapa en öppen offentlig databas över våra fiender som listar deras personliga information Uh, ja, för ganska praktiska ändamål helt enkelt. Mm. Ja. Jag tror det är klart det där registret. <glar> det tror du? Den tanken har inte slagit med. <glar> nej, nej. Det jag mm. Mm. <glar> mm. <glar> <Ja>. <glar> den det enda här, Ja, han sitter och pratar om hämnd och så där. Va, det har vi pratat om förr. Jag tror han är ganska med på bollen om vad hem för som... Ja, men det är väl det han säger. Ja. Men då så, kör informationen. Vad är problemet? Mm. Så får väl befolkningen avgöra vad de vill göra med det där. Mm. Ja. Och de som har dåligt samvete, de får ju leva med det och så får de gå. Jag menar, det verkar väl så att säga, i ljuset av det här han sa nu så är väl kanske familjen Windsors förehavanden och kopplingar till nazisten ingen föredömlighet. Jag är säker så, på då. att det gäller även det svenska kungahuset. Så kan det vara. Det kan nog finnas andra familjer som har börjar på W också. Så. Ja, det kan det ju vara. Men där vet vi det alltså kan det vara. inte. Men, men, nej, med det sagt så, ja. Det är jävla lång tid det ska... måste ha hållit på. Det har inte... Jag tror ja, inte det har... Ska varit... det här, mot... här motverkas så är det bra att få med sig dem på tidigt. Om man säger så. Det är mm. väl inte möjligt att de har varit det. Ett år. Ja. Vi får fan se. Mm. Faktiskt. Men kungahusen däremot. <gör> de, de lär offras. Där. Ja, så är det. Du, de här hundra fordonen försvunna i miljardkonkurs. Jag, jag tyckte bara det. Så, vad är bokföringen liksom? Och huvudmannen är försvunnen. Ja. Nu, nu är vi där igen. Nu ska Kronkaller ut och jaga på... Eh, vad då? Vem, vad, vad? Va? Ja, jag vet inte. Nej. Mm Ja, det är konstigt. Det händer mycket. Det händer en hel del, ja. Mm. Rapport från det ryska utrikesministeriet om situationen med glorifieringen av nazismen, spridningen av ny nazism och andra metoder som bidrar till upptrappningen av moderna former av rasism, rasdiskriminering, främlingsfientlighet och, främlingsfientlighet och relaterad intolerans. Rapporten bygger på traditionellt på bestämmelserna i en tematisk resolution som Ryssland tillsammans med en lång rad medsponsorer från alla regioner i världen årligen lägger fram till FNs generalförsamling. Det är viktigt att att den absoluta majoriteten av medlemmarna i världssamfundet delar det ryska synsättet i denna fråga. År 20, 2023 stöddes det ryska, den ryska resolutionen av 118 länder. Endast 49 delegationer motsatte sig det, inklusive USA och Ukraina. Mm, jag vet inte, det, det luktar ju lång väg alltså, att det ska vara lite mera nazistisk klarläggning i de här sammanhangen. Det är, ja, det är med beklagande vi måste konstatera att historien upprepar sig. Att de mallar som utvecklas i Nazityskland och det, det militaristiska Japan att nu används sitt ett antal stater vars myndigheter inte bara glorifierar nazismens idéer utan också implementerar dem med särskild, särskild ivr alltså. Eh, Ryssland, liksom för 85 år sen, tänker inte stå ut med spridningen av den här bruna pesten och tillsammans med sina likasinnade kommer hon att göra allt för att se till att bedriften för miljoner av dem som gav världen en chans till frihet och välstånd inte glömts bort. Och sen kommer ett separat stycke om Sverige, vet du vad? Mm, ja. jag såg det. Mm, under andra världskriget. Då, ja. då kommer jag genast att tänka på Magregor. Ja... Historiebeskrivningen ja. under den tiden här tid. Under andra världskriget behöll Sverige formellt en neutral status samtidigt som de gjorde betydande eftergifter till Nazityskland i form av att tillhandahålla resursstöd och territorium för transitering av nazitrupper till östfronten. Eh, ja. Men de sa ju att de åkte hem på semester, soldaterna. Det var det de hängde så åt. Ja, det är så var det det, och sen... Är det, fan, att de för stor så att man vill inte stöta sig med någon. Nej, och det gick ju med förtjänst. Ja, exakt, ja. Det, det måste ju ryssarna förstå som ändå nej. plockar ut 800 miljoner från Kuban. Men precis, alltså. Då måste de ju förstå de här bevekelsegrunderna ja. vi har. Det. Konstigt alltså. Mm. Ja. Pacific tillvägagångssätt tillämpas också på nynazistiska manifestationer i Ukraina där ja, 14 till 16, Med 30 svenska högerextrema aktivister reste fritt för att delta i fientligheterna som en del av de nationalistiska Asov och Aidar-bataljonerna som en del av den så kallade antiterroristoperationen i Donbass Under den pågående krisen i Ukraina håller den svenska myndigheten också tyst om den nazistiska essensen i Kiev-regimen och de brott som begås av ukrainska radik nationella radikaler. I Sverige registreras fall av vanhelgande av minnesmärken för att hedra sovjetiska soldater i september 23 skedde en skadegörelse av okända vandaler och skändade en minnessten över sovjetiska sol soldater i Karlsviks Det ligger i Luleå. Så Minnesstenen restaurerades med hjälp av kommunala myndigheter. Och, och det där var väl lite sådär konstigt med de här nazistladorna där. eller Tyskladorna eller vad man kallade det för. Vi hade, hade ju upp det här några, va? mm Högerradikala nazistiska rörelser är fortfarande aktiva i Sverige. Den provokativa bränningen av Koranen orsakar ett brett offentligt dramaskrig. Uh, sedan början av Rysslands särskilda militära operation för att demil demilitarisera och denazifiera Ukraina och skydda civilbefolkningen i Donbass har fall av kränkningar och rättigheterna för ryska landsmän som bor i Sverige, minst 20 000 människor, blivit vanligare. Det förekom inte bara fall av diskriminering av våra medborgare av svenska myndigheter eller skapandet av en extrem ryssofobisk atmosfär i lokala medier utan även misshandel, för att tala ryska, uppsägningar utan förklaring och mobbning av barn. Landsmannaorganisationens verksamhet är allvarligt hämmad. Ja, och på bilden där är det ett sånt här permittentåg. då. ska föreställer i alla fall. Som har brunnit upp. De stod i de här stora enorma ladorna. Eller hallarna då vad man så kallar. Ja. Mm. ja, det där var ju lite konstigt. Det kan mm. se konstigt ut, alltså, om det ser konstigt ut eller inte det beror på hur mycket man förstår utav helheten helt enkelt. Mm. Men jag tror inte vi kommer undan det här alltså. Det hoppas jag verkligen inte. Det ser inte ut så i alla fall. Tack och lov. Mm. Och det är inte så att jag ser fram emot att få göra upp med det där men det måste ju det mm. Eftersom folk inte har gjort det så faller mm. det på våran lott att ta det. Oh. Irans president, moralpolisen, ska inte störa kvinnor. Kan man tänka sig det? Ja, det var ju inte så, vad ska vi säga, religiöst fanatiskt. Nej. Jag tycker inte faktiskt. Nej. Uh -huh. Inte längre stör kvinnor. Uh -huh. ja, de ska inte konfrontera kvinnor. Jag ska följa upp så de inte stör dem. Ja. Jaha. Ja. Sekulariseringen... Det det ja, ja, jag tror det va. De har haft tillräckligt mycket svenskt svensk gendarmeri där tillräckligt länge. Ja, och ja. jag undrar om inte det är ganska utrensat. Ja. Det, de, de det finns nog kvar alltså men det har nog rensats mm. en hel del. Och Mercedes Kina, det är ju för ärligt att tappa varumärke i Kina. Ja, det enda som är mer ärligt är att tappa det i Ryssland mm. troligtvis. Uh -huh. Oh. Ja. Mm. Men så är det ju ett varumärke. Bara ett varumärke det är salu. Så fungerar ju det. Oh, precis. Mm. Så vad fan, oh. Det är inget att gnälla. Det är någon över som gnäller det här, så mm. har de inte fattat hur världen fungerar. Och den här Ryan Rout då i, i det här, här paparazziumstället alltså. <laughs> Men shit oh. alltså. Ja. Oh. Oh. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Man, ja, jag vet, jag får lite oswald vibbar på han. Oh, ja, jag lite ha, grann. Ta, ja. Ja. Vet du, just det också att han överlever. Vi får se hur länge han lever. Om någon kommer och honom också. kanske. Vet. Men jag vet inte riktigt om det är, ja. det är sådana tider nu. Vi får se. Nej. Mm. Vi får se. Mm. Men det är det ska ju naturligtvis ja, vad ska vi säga, de här bokstavskombinationerna, underrättelsetjänsterna, de lär ju få sig det där ja. alltså. Konstigt alltså, Sverige mot organiserad brottsli brottslighet, SMOB. Ja. ja, jag vet inte, MOB, bara sådant. Så, så, MOB, the mafia or similar criminal organisation. Mm. Swedish mobb alltså. Svensk maffia ja. Mm. Svensk husmaffia kanske. Ja kanske det till och med. Vet inte vad man ska säga. Mm. Man ja. kan säga som man, så här, det brinner under fötterna. Ja för en del så gör det nog fan det. Mm. det där, ja, faktiskt. faktiskt. Det, och det kommer nog fan ja. att ta sig upp i på dem också. Det kommer att göra, alldeles säkert. Alltså. S ja, jag vet inte. De här myndigheterna där som är med där, det verkar ju vara liksom... Det verkar ju precis som att de... de... Arbetsförmedlingen, där verkar det hålla på med en massa bidragsfiffel. Man kan man säga. Ja, Ekobrottsmyndigheten har väl inte rönt några större framgångar i ekobrottsutredningarna. Man kan väl säga att de verkar ha varit inblandade i lite ekofiffel. Ja, precis. <här> Försäkringskassan där fuskades. Ja är samma igen. Bidrag! är <laughs> ja. migrationer uh, uh. bidrag, bidrag, bidrag! bidrag. <laughs> ja, ja, jag vet inte. Stockholms handelskammare, Svensk näringsliv, LO och TCO. Och naturligtvis som eftertryck då Södertörns högskola. Vi måste ha en liten löp på laxen. Inte så. Ja. högskola ska har... Mm. Och rubriken är vi måste bort från den här politiska cirkusen. Ja, men jag kan tänka mig att det här kan vara en del av nedtagningen för att komma här, så. Ja. Visst. Ja. Absolut. Ja. Jag vet inte, man, det, det här är ju lite löjligt att alltså man sätter då eh, bocken som trädgårdsmästare alltså. Ja, men visst det är ju löjligt, men så har man ju alltid gjort och nu är det väl dags, nu, det, nu blir det ju löjligt så det ska synas. Ja. Förr har ja, det ju var alltid varit bocken som mm. har varit med, gudsmästaren, man har försökt dölja det då, nu ja. töms det ju i Faktiskt. Ja. ja. Att Sverige har fått ansvar för EUs miljöarbete är oroväckande med tanke på hur regeringen har, har kört det svenska miljöarbetet i botten säger Alice Bah Kuhnke i en skriftlig kommentar här, angående Jessica Rosfall och hennes nya tjänst inom EU. Ja, Jag vet inte vad jag ska säga. För hon blir inte förvånad över att Alice Bah fortfarande är med men hon sitter på något fett. Lönefett, på Ja eller också har hon gjort något väldigt dumt. Hon var ju barnprogramsledare. Mm, hon var ju det. Ja. ja. Ja, vi låter osvuret vara Jo. så länge. Jo. Man ja. kan hon har varit den som har varit jävligt lätt att tycka illa om i det Ja, det har inte så svårt. det har inte allt. Nej, det har varit gör Och det är ju för sig en bra grej om man ska se det över tid. Det är ju så, mm. givetvis. Så är det. Mm -hmm. Jaha, och det här... Men, Om utvecklingen kräver skådespelare så krävs det ju att de är trovärdiga. Liksom. Ja, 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 ja. Ja. Faktiskt, alltså. Mm. Ja, ja, jag vet inte. Här är det då eh, han... Eh, vad heter han? Dorsin. Dorsin, ja. Nationalromantik och grejer. Ja, oh, han äger ju en teater mm. Mm. Och Det verkar gå väldigt brett nu det här. Oh. Han tycker det är väldigt roligt när, när sin skoja med Sverigedemokraterna och, och Sverigedemokraterna från, i salongen stormar ut och blir jättearga. Ja. Jag vet inte. Men, men, men bakom slapsticken och de komplicerade och dumma ordlekarna ligger alltid ett allvar. Är de dumma ordlekarna då verkligen? Det är de här, med, de här punkterna, va? det här med tokborstableringen. Att ha fantasi, att tänka i flera... Ja, och flera håll och flera led och flera nivåer. Ja, dimensioner, skulle... man säga, ja, jag... ja, men så. Jag tycker ändå avslutningen, hela det som är... Ja, men efteråt lägger sig en våt filt över föreställning. Varför sätta upp en revy om just nationalism nu? Ja, jag vet inte, har han missat omvärldens hur de utgjordes som nazister och sådana grejer? Ja, du vill fan jag, inte prata om något annat än nazisten i det här myset. Att... Ja, det var mycket nazism. Ja. <laughs> 1940 Sjönk Karl Gerhard Den ökända hästen från Troja. För att varna svenskarna för nazismen. Tankarna går. Ja, det är fan på tiden att tankarna börjar gå. Ja. I så fall. Ja. Det kan jag ju säga. Hög ja. jävla tid på det. Mm. Och det här skulle mm. kunna hända till förhoppningsvis. För det är som du säger, de siktar brått här tydligen. Ja. Och då menar det inte revyn som sån, utan det är att de skriver en ja. recension i Svenska Dagbladet. Va? är det va? Mm. Ja, Svenska Dagbladet. Så. Ja. Så. Jo då. Det är ja. som en Sami Salavim Helgeson Aha. Det tycks möjligen som så vara att några svenska skribenter manusförfattare och skådespelare utökat sitt fredagsmys till att det även innefatta måndags och onsdagsmys. <laughs> mm. det, fan, inte utan att man får intrycket. Mm. Ja, men, men totalt sett i, i landet så man kan säga att det kryllar väl inte av folk som reciterar Carl och håller på och säger, nej. Nä, nä. Däremot så nej Nej. Nej. Det hände en rolig sak för några veckor Det var ju fest ute på klubben när jag har studion. Så jag var ju där och jobbade och mm -hmm. Så jag sov Så dagen efter på eftermiddagen så var jag ensam kvar och väntade på att min fru skulle komma och hämta mig. Så i plötsligt så är det någon som på sig på dörrklockan. På mitt, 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 mitt mm -hmm. Jag tänkte jag struntade i Men han gav sig Så efter fem minuter så gick jag ut från studion, i runt och frågade vad han så Ja, då hade han ju varit över kvällen innan och tydligen glömt sina glosögon. Och Han gick in och kollade. Jag hittade dem mycket rykten av orden. Så när vi gick ut så tittade han på mig och sa Fan, jag tycker jag känner igen dig. Ja, det är ju möjligt, sa jag. Det vet ju inte jag. Är inte du på Youtube? Nej, Så jag reflexmässigt. Sen kom, jo, fan, så Det är ju faktiskt. Det ganska... Då och då. då. Jag brukar kunna prata med honom, Karl Ja. ja, det stämmer såna. Men jag tror han var, han var nog hyfsat fyllesjuk också. Så läget ah, ja. men han <laughs> såg väldigt förvånad ut. Ah, ja. två år och sånt. och ja, men, Grejen med detta är det är många som tittar. Ja. Och hör oss. Och så ja. det faktiskt. Många fler än vad siffrorna mm, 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 mm. Ja, och den här äh, konstiga figuren här alltså. Som inte har skjutit då, eller Ryan Rout då, Jag vet inte. Hon misstänks ha planerat att döda Donald Trump. Han var beväpnad med AK47 och så vidare. Men det, det, det var ju lite märkligt det här med. Och han stödde ju då Talsi gabba då. Som ordnade respass till Kamala Harris. Som demokratisk presidentkandidat. Ja. Och nu är hon med i Donald, som rådgivare i Donald Trumps presidentvalskampanj. Det är hon. Där ja. och, och Den här, här äh, figuren då, han, han liksom, han tyckte ju det var jättedåligt med, hon var på, på, äh, där. Ja, jag vet inte. Mm. Nej, jag Däremot mm. tycker jag bilden de använder på Svenska Dagbladet. Fan, det ser ut som han har tuttar, gubbe. Ja. Men tröjan är uppdragen så de, ja, Han fick ju inte ja. den och dödde, när han sträckte upp händerna Och grep honom. Det ja. Det alltså. ja. mm. Jag kommer direkt att tänka på ja, Könsförvirrade människor och hormoner och psykiatriker ja. och mediciner. Vi får läsa Ja, lite så kan det. Mm Jag vet inte. Det ser jävla konstigt ut på den bilden. Det ja, ser ut som det att fått ja. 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 Och metastänger meta av ryska medier. Ja. Mm Och det har vi redan diskuterat om hur fan det ser ut och hur, hur vettigt det är med dagens teknik. Där. Mm Faktum är att det är nog fan lättare för en 14-åring att komma runt i det där det är för mig, för jag vet inte riktigt hur man gör, men jag kan lära mig för jag vet att tekniken finns. Mm. Och, och ryska ubåtar dök upp nära HMS Queen Elisabeth. Mm. Ja. Och man kan väl säga att de var oförberedd på det så... Ja det borde hon inte ha varit. De ja. borde inte kunna komma så där nära en sån mm. utan att bli ja. och, och Det är ju lite konstigt då. Det, ja, de har gått under Arktis då. samtidigt. Då. Några, några ryska ubåtar. Det verkar ju precis som att man vill signalera att det går liksom inte att gömma sig undan det där. Gör ju inte det. Nej. Ja, men kom igen, de har och kärnkraftsvandring. Och, och rätt lång väg kan de ju gå också. Det 4 000 nautiska mil. Alltså det är alltså, ja, vad ska man säga 72 eh, eller 7200 kilometer, så 720 mm. mil alltså. Det är ju mm. rätt långt alltså. Det är ganska långt. Ja. Det måste man säga. Ja. Konstigt alltså. Ja. Så är det. Ja och eh, jag visste sen, sen sen, sen har vi de här hangarfartygen också som du. Ja. Den jag hörde så här jävla badankare. Ja. Ja, ja. ja ja ja. Det är ju som det är. Mm. Ja men det är ju inte så att de, man, man inte kan skjuta bort den där på en gång då med en i skanner. Det går ju. Det är ju liksom. Det är som det Ja. Det, det är helt säkert som det är bara. En annan sak som slog mig då när jag läste den här igår och att ubåten kommer upp där. Det, ah, fan, det är i oktober nästan om två veckor. Ja. Så. Det är ju det. Och det kommer en röd ubåt. <laughs> <laughs> ja, ja. ja, vi får se. Ja. De är inte så alltså röda? Eller ja, nej, de är inte ruda. Vad har är... oh, de är flagga. Vitt, blått och rött? Mm. Den gamla kommunistflaggan som var Ja. Jaha, och Vladimir Putin ökade totala antalet anställda, anställda i Rysslands väpnade styrkor till två miljoner. 389 000 människor, varav 1,5 miljoner är militärpersonal. Och eh, ja, det blir ju saftig. Ja. Ja, alltså de och Kina. Ja. De brottar inte ner hur snabbt som helst. Mm. Det gör man inte alltså. Mm. Och eh, Ja som sagt Det är korrumperat i USA. Det är korrumperat mm. ja. Och de här attentaten mot Donald ska la påvisa det? Ja, det är ju, fort, ju fortsätta och, och Demokraterna ja. kommer aldrig acceptera ett nederlag, så är det bara. De Nej. kommer försöka eh, ja, fördröja valet. Fördröja, förhålla skapa kaos. Ja, så, på... ja. Det ska mm. inte bli något Nej, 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 nej. Stort, och sagt. sen är det då lågintensiva inbördeskonflikter över hela USA som kommer blossa upp oss och vidare och så vidare och så vidare. Och det här kommer få ja, spin-off effekter som landar i till exempel Sverige. Det blir till exempel Ja, det är nog dramatiska tider här nu. Och, och, fatt, ska, och fatt, fattar man inte det här med nazistkopplingarna och allt det här nu utan fortfarande springer och lallar och tror att vi är en humanitär stormakt. Bara för man inte har begripet bättre hur det här egentligen sitter ihop. Låt mig då vara den första att beklaga detta för då är det patologiskt. Ja det är det. Man. Obotligt alltså. Mm, mm, mm. Och jag misstänker att vi har nog fan några sådana i landet. Ja, ja jag vet inte. Och, och Biden pratar om att försöka nå Trump efter mordförsök. Jag ringde honom, han var otillgänglig, säger USAs president Joe Biden. Vita huset rapporterar dock att Biden lyckades ta sig igenom till Trump och samtalet var varmt och ta Trump tackade honom för inbjudan och tillade, tillade administrationen. Ja... ja. Tackade honom för inbjudan? Ja, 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 ja... Det är en översättning också. Ja, välgångsönskningar skulle det väl kanske vara då. Ja, tackar honom för. Javisst, mm -hmm. det, det Jaha. Och USA byggde det största komplexet för lagring av militär utrustning och vapen och bränsle i smörjmedel i provovitz Polen. Ja. Uh -huh. mm. mm. Undrar ryssarna vet att det ligger där? Ja. <laughs> nu vet ja. alla andra det <laughs> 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 jag vet inte, men det är någonting med mediakrig ändå alltså. Det ja, ja, krig, ja, ja. Med ja. Mm. Mm. Det är något visst men det får man fan lov att säga. Eller som Peter Eriksson skriver här. Jo, men vi lägger en stor flak ägg i samma ja, mm. här. Och sen en... talar vi om det för Ja, vänta, vänta. Enligt data från öppna källor är mängden vapen som kommer att sättas in här tillräckligt för att fylla och försörja en pansarbrigad. Förra sommaren under förevändningen att stärka Natos östra flank började år att flytta stridsvagnar i Dussintals artilleripjäser, ingenjörsutrustning och mer till påvits. Vad tycker du det där ser ut som? Det ser Om... ut som en avrustningsdepå. <laughs> ja, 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 ungefär <laughs> så. <laughs> ungefär så, så. <laughs> ungefär så ja. <laughs> ja, det kan man säga alltså. Mm. Det var konstigt alltså hur det blev alltså. Ja, och S då... tycker de ska ja, det här, här lotteriet ja. ja. Jag vet jag inte ens vad. Alltså. Vi behöver inte säga så mycket just nu. Jag vet att de har, har sålt till dementa. Som alltså. ja. de aldrig ens haft förmåga att kolla lotterna. Ja. Ja. Ja, det är helt otroligt alltså. Vilka jävlar. Faktiskt. Moralen är svensk. Ja, ja det är den. Ja. Det är den. Och Alexander dog han pratar om Eurasien och Eurasia och eh, Russia. Uh -huh. Och den här historiska vinkeln på det här. Och vad är vad egentligen i de här sammanhangen? Uh, det verkar ju inte. Det verkar som någon har fifflat med historieskrivningen något så ända in i helvetet under hela 1900-talet och 1800-talet. Man skulle kunna säga att det här i Början där på 1809 där då var man ju klar där med införandet av högsta domstolen kan man säga. Så här. Och sen mm. var den här vinkongressen där de här länderna blev den, neutrala. Det ja, kommer ihåg att här, eh, San Marino där det var ju Peter Kadhammar som skrev här om veckan, mm. eh, Eller om veckan förra veckan tror jag det var. Om det här med ja, varför, åkt, varför åkte Lavrov ja, bra, till San Marino? Ah. Och det, det här är ju liksom också i det här med Italien igen. Det verkar eh, väldigt sådär. Det är någonting som gör att det här sitter ihop och jag tror det är telefonerna. Jag tror det är sump. Ja det tror jag också. Mm. <laughs> Telefonsump. Ja sådär alltså. Mm. Ah. Jag har tyvärr inte hunnit eh, lyssna på Dungen än men jag tänkte att jag skulle försöka. Ja. Och ja Archer-pjäserna står uppställda där i. Ja, jag vet Står inte. Står upp och beställer för destruktion? Ja, vad, vad. ja, ja. Det kommer att bli som det blir, alltså. Mm. Ja, det behöver man inte oroa sig för. Och Sen ligger då en annan kvartett här. Det är Vladimir Putin, Donald Trump, Xi Jinping och ja, nordkoreanen Kim Jong-Un. Mm, och och det, kan visst, nog ja. vara, det kan nog vara lite så, alltså att den där, ja. beroende på vilket skede vi är i. Ja, det är det, naturligtvis. Det, men det absolut man att han platsar där. Ja. Alltså. Men ja. däremot kan man ju säga att jag saknar det här. Ja, men men det får man ju förstå liksom. Han, om ja. han, ska, han ska vara religiös sammanförande. Och det vet jag inte om det, någon annan har sagt fortfarande. Men det sa ju vi för rätt lång, många, år, eller många år sedan. och, och jag tror väl någonstans att när, när man säger att tjetjenerna som ger upp, driv, de får liksom stanna kvar på platsen. Mm. Ja, då har vi nog kommit ganska långt på den vägen och jag tror inte att eh, ja, Recep -type är erdogan ska spela för mycket på den här, eh, vi säga, mm. krigsnarrativet. så på det så han kan ju spela det i, i Israels sammanhang ja, exakt, ja. och då, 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 då är det ju därför så det får han var lite krigisk Där får han vara lite krig och där måste ju ha det här med Jordan också eller kung mm. Abdullah ja han, är, han, han representerar ändå den största militärmakten när mm, alltså. och det där ska liksom inte och den har ju visat sig förut vara lite tveksam löjligthetsmässigt så, och, och det kan inte vara så jävla lätt, liksom, och eh, med all den koppling till västerländsk teknologi och kultur som, ja, som NATO-medlemmarna har haft sedan början på 50-talet eller mitt på 50-talet i alla fall. Så är det. Och, och det här... Men så, med det sagt så gjorde de en rejäl rensning efter sista lojaliteten. Mm, mm, ja, men jo, jo, jo. <laughs> ja, visst. Men, men eh, som sagt, det var... Det, ja. ja, ja, nej, nej. Jag håller med dig fullständigt. Jävlar, det... Jävla, det... Håll på länge det här. Mm. Det har djupt och brett. Ja. Och, och, och de här då som tycker liksom att han är si får man ju tänka till här alltså. Vad fan fick jag köpa det 400 systemet för? Vad kan det vara för någonting då jag. Ja, efter hans armé sköt ner ett ryskt plan så sålde de ett 400 system. Kom igen nu! Använd njuren för fan! <laughs> <laughs> ja, ja, ja. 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 Och som sagt Kamala Harris där hon ja, kritiserade åt Gabbar då. Sen fick Talsi gå i, ja, gick de igenom allting i packning och hela skiten då. Mm. Men den här som är gripen eller frihetsberövad nu för det här försökte eller om man ska säga. Då. Ja, på Tranken. Oh. Ja... No, yeah. Olika fall av ödes Som sagt var... En tid. hon mm. kritiserar Camela och blir genomsökt när hon ska flyga. Och den här jävla snubben har ju skrivit både det ena och det andra och ingen... Mm. Fri tillgång till paparazzi. Men för fan, det är det där med ja Ja. Ja, jag vet inte det här med... med eh, ...svensk polis ju känt alias. Alltså, jag... och om det är så att de här enkronchattarna chattarna och det här spöket... Ghost! Lag, ghost då. <laughs> ja. Men ja. Är... Ja, om de no... nu har knäckt det här jävla spöket, varför vädjar de om hjälp av allmänheten? Ja, vad ska man säga? Det... Det kanske liksom måste flaggas upp på något vis för att information ska kunna komma ut på ett mer trovärdigt sätt. då. Du menar att det pockas på allmän uppmärksamhet? Ja, lite grann. Alltså. Det skulle kunna vara så. Ja. så. ja. Ja. Så att det skulle kunna vara någon annan. Och en federal domare har Ja, beordrat eh, grundar i Dominion då. Mm. Ja, att eh, ja. Komma in med ja, edsvurna bevis alltså. Ja. Gällande ja. valintegritet och aktiviteter ja, alltså. Ja, men lycka till så den vi då. Dominion ja. Mm. Alltså, det, det är inte så svårt att se att det här sitter ihop. Det. Nej, men det krävs lite Leonardo för att folk ska se det lättare. Jag vet inte. Det mm. Ja, det verkar vara gemensam nämnare Ericsson på det mesta. Alltså. Ja, om nu telekominfrastrukturen är så viktig för mm. ett land, vilket Världsbanken Notera det. Mm. tidigt 70 Och Hillary Clinton... Och, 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 och Ericsson mm. finns i 184 länder av 195. Ja. Igen, för fan, njuren. Ja. Aktivera den. Mm. Hillary Clinton föreslår fängelsestraff för amerikaner som... Eh, ja, Hon kan fan leverera den. Aha, visst, alltså. Hon har inte ljugit om någonting någonsin. Nej, och med Dagen efter ytterligare ja, hon hotförsök alltså, på, ja, ja, ja. på Trump så går hon ut och förklarar att Trump ja, är ett hot ja, ja. demokratin och att folk ja, som, ja. som kommer igen nu! Är det ens hon? Ja, det nej. spelar ju inte ingen roll ja, om det är det nej. eller inte för hon går för vad hon och hon och säger vad hon säger. Ja, det. Ja. Alltså ja. det måste ju låta som mumma för världens mest ja. Clintons <laughs> lojala befolkning. Med. Ja, men lite så va. För då, då har de med kopplat bort djuren helt och hållet alltså. Ja. Om, om någon sväljer alltså. det där. Konstigt alltså. Ja, det är lite märkligt det där. Och ja, lite sådär konstigt att det verkar som det är planerat alltihopa på något vis. Verkligen alltså. smårigga här och där. Ja, ja. Mm. faktiskt alltså. Och han blev ju sur på Tasse Gabbar och, och, ja, och tyckte att hon kunde ju lika bra gå och, och slå sig i lag med, med Putin och, och Trump och, och bli deras tredje jul liksom. Ja, har jag rätt Det är ju så det kommer att bli. Men inte på det sättet så att någon blir tredje jul. Det är man... Men... Det är så. Men de kommer att mm. bli vänner. De kommer att samarbeta. Ja. Mm. Och de kommer samarbeta med så många avs bästa som möjligt. Så. Ja. Så är det också. Ja, och eh, försvarets moraliska pregnans är som sagt... Officer avskedas, dömd för barnpornografibrott. Alltså. Mm. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det man kan säga om detta det lämpar sig inte att mm. uttrycka. Det helt enkelt, så ja, nej, det, det, det är som det är. Alltså. Ja, Med det, då, kära Conny, och, och eh, kära publik framförallt. allt man wow, så... inte minst dem. Ja, inte minst dem. Uh -huh. Eller den, ska jag väl säga. Det och... Mm. Otroligt. Jättebra. Det är piglördag och vi önskar er en trevlig piglördagskväll så hörs vi senast på fredag. Så blir det. Tjings. <laughs>